Då säger vi välkomna till våra lyssnare Och tittare. och tittare. Ja, de glömmer jag alltid bort för vi är en podd från början som har blivit YouTube tack vare Bernts önskemål att bli stor och känd. Han vill komma in på kändisfester, därför är vi på YouTube. Så tänk på det, skicka Osa Bernt snarast som möjligt med kändisfestinbjudningar. Men vi ska göra ett nytt avsnitt av Samlarserien, Samlare. Och idag har vi en stor samlare. Alexander Johansson, välkommen. Tack så mycket. Du är ju känd för Destroy Alive, du är känd för utställning och du är känd, nu kommer det här svida, det vet jag när jag säger det här, Mr 200. Mr 200, vad betyder det då? Det låter lite suspekt nästan. Vad har jag gjort då? Mr 200. Jag får säga 10 000 meters klubben och sånt där tänker jag på något åt det hållet. Vi säger så att det lät som ett önskemål så att vi hamnar på 10 000 meters klubben, Mr 200 där. Mr 200. Ja, det finns ju Mr 203 så att... Jag har fått höra några gånger också. Okej, ska vi säga, hur känns det att vara tvåa? Det känns helt okej faktiskt, någon måste ju vara det, eller hur? Jag höll ju faktiskt på att inte bli 200 överhuvudtaget. För att de ställde in spelningen när jag var i Kanada i vintras. Och sen spelade de in Dubai-spelningen. Fast jag åkte till Dubai ändå. Så att när jag var i Kanada så började de ställa in massa spelningar. Då blev jag ganska nervös faktiskt. För att det hade varit ett fruktansvärt antiklimax som sista New York-spelningen. Det var 199. Det hade liksom inte blivit så kul. Så att, men det blev 200. Det var 200 prick där. Yes. Hade du med dig ballonger och sånt som du hade på spelningen i Prag? Var det spelning 100 du och jag var på? Det var spelning 100. Ja, precis, då var du med. Prag, ja, då var jag med och firade dig utanför. Det var Niklas och det var Cliff och så var det Johan också. Som då var du lycklig. Då var lycklig. Såg du framför dig 100 till? Nej, jag såg faktiskt inte framför mig 100 heller från början, utan det var liksom bara någonting som... Det har inte varit någon plan egentligen, utan det är liksom bara att rulla på och man har sett massa spelningar och sen har det råkat bli så, att det blir så många. Liksom. Ja, det var otroligt. Ja, kul. Extremt roligt. Och Destroy Alive som jag nämnde här, det vet väl alla. Det hoppas jag att alla vet vad det är för någonting. Det tror jag. Ja, det är en YouTube-kanal och ni var ju väldigt tidigt ute. Du fick ju inte vara med från början där. Nej, jag var du på besök efter några avsnitt där. Ja. Men vi har hållit på i 10 år och hållit på med det här. Så att vi startade i 2014 då. Så att startade vi i The Story Life. Sen så har det rullat på. En fråga här, den här 10-årsfesten här. Nu kommer en sån här jobbig fråga igen. Har den kommit av sig där nu igen? Det skulle ju bli buller och bång och bomber och granater. Ja, det blev lite så här svenskt lagom det. Så att... Okej. Jaha, jag hade hoppats men vi får se. Det är ju under hela året så det kanske blir mer fest vad det lider, vem vet. Vi får se. Jag tyckte om Rock'n'Roll Over-avsnittet ni gjorde här nu, 76. Den var bra. Ända fram tills ni skulle börja komma och prata om skivorna, då var det här vanliga betygssystemet som... Ja, jag tycker det säger ingenting med om ni säger att det är en 10 istället för att motivera. Alltså. Men ni var bättre på att prata om låtarna tycker jag. Så då blir det bra. Så att jag gillade avsnittet och så vart det vart den här. Jag brukar lyssna i butiken många gånger och håller på som bakgrund och då brukar kunden undra vad är det för? Det är Kiss, tyst på den. Det är bra. Men det kommer ett nytt avsnitt ganska snart också. Ja, men vad bra då. Ja, det finns ju någonting som vi måste tacka Alexander för igen. För hade inte Alexander Johansson funnits, då hade den här podden Let Me Know aldrig funnits heller. Nej, varför inte det då? Jo, det var nämligen som så här att historien som de flesta kan, men det kan ju finnas nytillkomna tittare. Det handlar om att jag var i en Kiss-ångestgarderob i ganska många år och var nog ganska nöjd med att vara där, eller jag trodde att jag var nöjd med att vara där. Och sen så hör Alexander av sig och säger det att jag är med i en podd som heter Destroy Alive och vi skulle vilja att du är med och berättar om hur det var att ha Kiss-fanclub på 70-talet. Och då sa jag nej ett antal gånger.
inte en och inte två och inte tre, utan det var nog fler än så. 10. Typ. Men Oj. till slut så sa Alexander, ja men en kvart då, någonting kommer du väl ihåg? Okej. Ja. Och tack vare dig Alexander och tack vare Destroyer Alive så blev det ju sen ett besök nere i Trollhättan. Just det. Där jag trodde att jag skulle få kompanistryk. Det fick jag inte heller. Jag fick kompanikärlek. Det är en helt annan sak. Så att Alexander, ditt namn brukar jag nämna kanske fler gånger än vad som är brukligt. Men det kanske inte gör ont när man får beröm. Nej, det är alltid kul att få beröm. Så Ja. jag tackar så mycket för berömmet. Ja. Nu ska jag dricka Och- lite mer här för att det är så fruktansvärt varmt här. Så att jag... Ja, bara det är inte alkohol så blir du konstig bara under vägen. Nej, det är lugnt. Och tack för att du drog mig ur Kissångestgarderoben Ja, i det var ju samband kul. med den här podden. Ja, Kul. det var ju tur det. Annars hade du suttit där och ugglat och inte fått prata om din kära Vinnie Vincent och alltihop. Tänk Nej. vad du hade gått miste om egentligen. Så att det var ju tur att de drog upp det. Ja. Men sen är du ju känd för den här andra utställning. Mm. Om du säger kortfattat, vad är det för någonting? Jag har en vandrande utställning med Kiss som heter Kiss the Exhibition. Som jag har hållit på med i 20 år nu ungefär. 19-20 år. Och jag har precis kommit igång med det igen. Allting dog ju ut i samband med pandemin som mycket annat. Och det har varit lite kämpigt att komma tillbaka där efter pandemin. Så det är dåliga tider och det är lite svårt att få till saken. Men i sommar ska jag ha en utställning i min hemstad Falköping. På Farbygdens museum och då ska jag ha utställning där. Så det är skitkul. Så det håller jag på och bygger nu. Så det är premiär den 6 juni. Som det är premiär där. Ja, jag såg lite lagerbilder på det och så Ja. tänkte ja men han måste ju vara så rik här nu med sina utställningar. Har han inte arbetare som gör det här åt honom? Nej, tyvärr inte. Va? Nej, så att jag har inte varit där idag men jag ska dit imorgon och bygga lite och så. Så okej. att, men det, ja. Ja, vi kommer återkomma till den med fler frågor. Men Ja. vi ska börja med några 5 snabba här nu då. Mm. Så att du blir lite mjuk i leden och så här lite avslappnad så att du faller in i våra fällor sen så småningom här då. Favoritalbum med Kiss såklart. Allt är Destroyer. Kiss-relaterat. Är det Destroyer? Mm. Varför då? Nej, men det var den första sminkade skivan som jag fick. Jag fick ju Analyze när den typ kom ut. Och sen så flyttade Destroyer kanske typ 85. Något sånt där. Och det var ju liksom, det var ju fantastiskt att hamna i den bubblan med Destroyer-omslag. Kommer man ihåg där på golvet framför morsa och farsans stereo och så lyssnade man på Destroyer och så tittar man, drömde man sig in i det här skivomslaget. Så det är Destroyer för mig. Okej. Var du tvungen att ha hörlurar? Eller fick du höra i högtalarna? Det var både och, men vi hade var både och. hörlurar och det var nog mer hörlurar än högtalare tror jag. Det var Jag känner igen det där dilemmat. Jaha. Det blir ofta så här är ett par fina hörlurar du ska använda i fortsättningen. Jaha, okej. Ja. Och sen var det till och med så tråkigt att jag fick en kassettbandspelare, en Telefunken att ha på ditt rum. Så, in med det där inne och lyssna på Lite de här så var det nog faktiskt. odågarna också. här tyckte Lite de sen. så. Senaste köpet med Kiss? Vad kan det vara? Jo, det är en tröja som från min första konsert. Jag hittade den i bättre kvalitet. Jag har ju min första konsert var i Göteborg 88 och då köpte jag den här tröjan med Gene. Hon drog upp sin sminkade bas. Ja, den är snygg. Den är snygg som den är snygg. attan. Min originaltröja är helt söndertvättad. Och så har jag pickat folk på en tröja kanske 10 år sedan. Men så hittade jag en till som var i väldigt bra skick. Så den köpte jag för några veckor sedan. Var den dyr? Nej, inte jättedyr. Inte dyr, nej. Men det är kanske inte så här jättepopulärt samlarområde, t-shirts. Nej, och det är ju lite av mitt specialområde så som vi pratar om det. Så. Ja, men Det var det senaste inköpet. Ja. Det borde ju vara ett stort område med tanke på att tröjor, det slits ju väldigt mycket. Och det som man hade, om vi till exempel tittar på min Rock'n'Roll Over-tröja som då 1976 var en medium, den har ju rykt för länge sedan. Mamma har ju sagt att där kan du inte ha, och så bara foff och så var den borta. Så att det borde ju ändå vara som så att t-shirtar borde vara ett stort samlområde i och med att, som sagt, som du säger Alexander, de tvättas, de slits och mamma slänger. Det är väldigt svårt att hitta tröjor i bra skick. Det är det som är lite dåligt till. Liksom. Och sen är det... Samlar man på tröjor så vill man ju ha, liksom, de ska inte vara söndertvättade utan det ska ju vara liksom, fortfarande ganska fina tröjor. Och det är svårt att hitta.
Men det gäller väl mest att du ska ha originaltröjor då? Eller samlar du på någon udda tröja också? Nej, bootleg-tröjor är ganska tråkigt och sådär. Det ska ju vara liksom Kiss-katalog eller vad man säger, så det ska ju vara liksom officiella tröjor. Evenemangs-t-shirt då för något evenemang eller så? Det är kul också. Det kan vara, men inte annars de här, att det är någon bild på Kiss och så. Då skulle du ju ha hiskligt mycket t-shirt. Nej, det går inte. Nej. Och vem skulle du vilja vara i Kiss om du fick välja? Får vi välja Gene Simmons då. Det är väl kul att spotta blod och blåsa eld och göra den här biten. Även om Ace är favoriten, men Gene Simmons var det kul att gå omkring där i monsterboots och liksom, det var kul. Ja. Och visa tungan där och sen få lite ankor efteråt. Och allt det här. får man göra huden också där, så det är ju skitkul. Men det kör vi på. Okej. Sämsta spelningen du har sett med Kiss? Sweden Rock Festival 2013. Ja, det hörde jag på Kanada-podden och jag håller med dig till 100%. Paul vill ju bara gå av scenen liksom. Och så hade de dessutom problem med spindeln i början, för de fastnade i det var ju så Spinal Tap där i början, så det var lyckligt ingenting liksom. Så att, det var helt katastrof. Ja, sen såg jag Köpenhamn några dagar senare, då var det mycket bättre. Så då var det bättre. Ja, för det var lite så att presskonferensen var ju jättebra. Det här var bra på. Var du inte där inne på presskonferensen? Nej, kom inte in. Nej, för den var ju jättebra, så jag kom ju ut därifrån och hade så jävla stora förväntningar. Och så började det med det här att den åkte inte ner. Det var ju katastrof. Liksom. Och Paul lät, det är det sämsta jag har hört honom. Och då blir det så här att jag tyckte ju mer synd om honom. Det var inte att jag tyckte att usch vad dåliga förbandet. Man tyckte bara synd om honom. Liksom. Fan, vad är det här liksom? Det var tråkigt. Okej. Vilket decennium med Kiss föredrar du? Och det är också en jättesvår fråga, men jag får säga nästan 80-talet får jag nästan säga. Så då pratar vi alltid från det tidiga 80-talet till det sena 80-talet. Men på 80-talet blev jag ju ett fan liksom, och jag är ett stort fan av 80-talet överhuvudtaget. Så att 80-talet ligger mig väldigt varmt om hjärtat liksom. Det är 70-talet, men jag är ju född 77, så att jag har ju liksom inga minnen från 70-talet, men det har jag ju från 80-talet. Jag har ju massa minnen från när jag var liten och fick skivor och lyssnade på skivor, inte bara Kiss utan andra artister och sånt också, och såg filmer och sådär. Så att 80-talet liksom ligger mig varmt om hjärtat och nostalgiskäl liksom. För att du har ju både, som du säger, det är både sminkat i början och sen är det osminkat. Ja. Och sen är det osminkat men fruktansvärt mycket smink ändå. Ja, så frågan är hur osminkade de var egentligen. Det var fruktansvärt mycket puder på de där. Ja, det var det. Men så att 80-talet ligger mig väldigt varmt om hjärtat överhuvudtaget. Liksom, så det gör det. Det enda var väl att den vart lite sval där. Absolut med den här skivan också. Ja, herregud ja. Det var ju tur att Revenge kom och räddade upp alltihopa. Men det var ingen bra avslutning på 80-talet. Nej. Då har vi kommit till första saken som vi brukar alla i samlare. Vad har du för rolig sak som du ska berätta om? Ja, alltså det finns ju många grejer liksom att berätta om och sånt och sådär, men jag fastnade ju liksom tidigt för Okej-affischer, fastnade jag tidigt för. Det var liksom en sån, jag började fundera på nu när jag skulle vara med här, vad började du samla på liksom? Och det vad ska man säga, alltså det började med skivor naturligtvis, så var det ju. Och problemet var ju när man började samla skivor, det var att man inte ens visste vilka skivor som fanns. Idag kan du bara googla liksom, så får du upp hela Kiss katalog. Men på den tiden så var ju problemet att vad Kiss gett ut för skivor. Det var ju liksom, så att egentligen så är det skivor man började med, men sen är det ju liksom Okej-affischer, det var så det började för mig. Och jag hade så bra förspänn så att min pappa var ju butikschef i en Konsumbutik. Och när de returnerade tidningarna så rev han ur alla affischer. För att de tittade aldrig i tidningarna när de returnerades, utan tidningarna returnerades och sen så räknade de bara igenom alla returnerade tidningar och sen skrotade de dem och förstörde dem. Men det var ingen som brydde sig om affischerna.
Så att han rev alltid ur affischerna och gav till mig. Så jag hade en massa Okej-affischer, liksom dubbletter och sådär. Och då bytte jag det med kompisar liksom, att sådär, och fick så här, från andra tidningar och sådär. Och sånt. Så det var liksom ett väldigt tidigt. Nu skulle jag kanske haft några, ni vet ju Kiss, alla vet ju Kiss Okej-affischer ser ut. Nu har inte den där Kiss Okej-affischer. De hade ju rätt så många häftiga bilder. Det var ju lite Creatures, det var Animalize. Det roliga med Okej också, det var ju att de hade, nu hittar jag en här bara. Här är ju en osminkad Okej-affisch. Ja, titta. Oj, den där kommer jag ihåg. Ja. Men det roliga från den här tiden var att även om det var 1984, 85, 86 så publicerade de inte då och då även sminkade bilder. Det finns ju bland annat en Okej-affisch från 1900, bilden är från 1980. En fotbollssession. Det är Ricky Mays och Gino Paul. De har vänt bilden fel. Så Paul har ju stjärnan på fel öga. Aj. Och det hade jag och mina kompisar världens utläggningar om på den tiden. Jag undrar varför Paul sminkar sig så. För vi fattar ju inte att man kunde vända bilden fel. Okej, så ni hade olika teorier där då? Ja, vi fattar inte det liksom att de har lagt bilden fel. Så det var ju liksom, det är alltid gamla Okej-affischer och alltid betytt väldigt mycket för mig. Liksom. Sådär, jag tycker det är coolt. Jag har ju massa sådana Okej-affischer nu. Men det är väl lite grann, jag tänkte vad poster betyder för er. Men jag tycker ju att poster är skitcoolt också och har massa sådana. Men Okej, där var jag ju med när det hände så att säga. Så det är ju att de affischerna betyder liksom lite extra för mig. Vad tyckte du om reportagen i tidningen? Läste du dem från punkt? Ja, fast man var ju mer inne på det visuella. Om man säger så. Jag kan inte säga att du djupdök i allting som Okej skrev. Och sen var det nog mycket så att man läste nog kanske egentligen bildtexterna mer än all text i reportagen. Du läste Jörgen Holmstedts han gjorde alla bildtexter. Och han har ju berättat för mig, eller han har ju berättat i poddar och allt möjligt, att det var jävligt svårt ibland. För ibland hade jag ett uppslag med kanske 15 bilder på ett helt uppslag, eller 10 bilder. Och då tog någon bildtext på den där bilden. Liksom. Vad fan ska man hitta på till slutet? Han sa ju det senaste vi hade med honom här i Okej-podden då, så säger han ju det att han kunde få, så här kommer det se ut, bilderna fanns där, men det fanns ingen artikel. Nej. Kom på bildtexter och då var det de här... vad fan skriver man? Ibland är det ju jättekonstiga bildtexter liksom, för han har det. Ja, men samtidigt, det är en del av vår uppväxt för mig sitter det Okej förknippar jag väldigt mycket med W.A.S.P. När det kom. Och det var ju så mycket W.A.S.P. allt det där. Jag har en W.A.S.P-affisch liggande så här. Har du det? Titta. Med originalgubbarna också. Ja, här var de livsfarliga W.A.S.P. liksom. Då var ju liksom, det där är W.A.S.P. när de är som bäst. Ja, så där har de aldrig, musikaliskt har de varit på högre nivå. Ja. Men tittar man... visuellt. Nej, visuellt, och den första plattan, den är ju bra från början till slut. Ja. Alltså, den är ju fruktansvärt bra. Jag håller med. Mycket bra skiva och mycket härliga minnen till. Och sen att man har varit på konserten och sen fått förklara till sina föräldrar att det var inte där man var. Nej, precis. Jävla Studio S och allt det här som kom. Och Sivert Öholm. Nej, men så att Okej-affischen ligger med väldigt varmt så liksom. Att det är liksom, man blir glad när man ser såna här gamla Okej-affischer och sånt. Brukar du, när du går och tittar på så här loppisar, brukar du norpa Okej-tidningar då? Det är svårt med att hitta det nu för tiden. Är det svårt? Jaha. Och loppisar finns inte. För många år sedan fanns det. Då kunde man hitta sånt på allt möjligt marknader och loppisar har vi lite Okej-tidningar lite överallt. Men idag nu för tiden så är det mycket svårare liksom, att hitta sådana. Jag har en massa Okej-tidningar också. Jag köpte väldigt mycket Okej-tidningar av en tjej som jag kom i kontakt med för många år sedan i samband med en utställning. Hon hade jättemycket Okej-tidningar och sålde dem till mig. Så att jag har ganska mycket... Men då kom de i rätt händer också till någon som älskar det. Jag har ganska mycket hela Okej-tidningar tror jag. Liksom. Ja, det är ett nostalgiträsk utav dess like. Om vi ska prata om liksom början av samhället så har jag ju alltid varit en samlare. Så att jag samlade på kapsyler när jag var liten. Jag samlade på serietidningar. Jag
kontaktade fotboll- och hockeylag. Fick reda på deras adresser. Jag tror det fanns någon sån här fotbolls- och hockeytidning på den tiden. Så kunde man få reda på adressen till. Och det var inte så att det var liksom, jag håller på det laget och det, utan det var bara, jag var intresserad av alla lag. Så jag hörde av mig till alla, så här, Björklöven och AIK och liksom Frölunda och alla, och skrev till dem. Oavsett om jag höll på lagen eller inte, och bara skrev, kan ni skicka signerade kort till mig? Och så höll jag på med ett par år, tror jag, när jag kanske var 9-10 och sånt där. Och de skickade massa grejer till mig, så det var jätteroligt att det var en liten kille som hörde av sig. Har du några legendariska hockeyspelares autografer då? Ja, alltså jag vet att jag har en pärm någonstans liggandes med detta i, men jag vet inte riktigt var den är någonstans. Där ligger det någon låda. Jag vet att jag har det kvar, men det ligger någon låda någonstans. Ja, men tänk om du har såna här klenoder som Stig Salming och Ja, jag vet inte Höjsal och riktigt fan. faktiskt. Jag vet faktiskt inte riktigt vad jag har för något. Men det höll jag på med ett tag. Och så satt och serietidningar samlade jag, och kapsyler samlade jag på. Liksom, så att jag var ju liksom en samlare i grund och botten. Det där med, om jag får återgå till det här med kapsyler och fångare. Är inte det en rätt så typisk 70- och 80-talsgrej där i början? tror det. Vad fick man för sig att man skulle samla kapsyler? Ja, men det de är var väldigt väl svårt. roliga, de var väl små, det var lätt och liksom, det tog inte så mycket plats. Sen var inte jag så där seriös, utan jag hade alla kapsyler bara i en låda liksom, så tog jag fram dem ibland och tittade på dem så här, och så kostade det ju ingenting, för man kunde gå runt bara, du vet, alla hade ju glasflaskor på den tiden och kapsyler, så det fanns ju överallt liksom, och du vet, och Det fanns ju ett jäkla bra ölsortiment. Ja, idag är det väl ölsortimenten ännu större än vad det var då, men det fanns ju mycket nostalgiburkar. Jag säljer ju till exempel den här Vargang, den t-shirten, den känner jag väl igen. Eller hur Bernt? Den här med... Det är ett gammalt beprövat varumärke till en ölsort som inte ens finns nu för tiden. Den ölen finns inte, men fabrikatet finns, Tuborg. Det tillhör ju Danmark och sånt här. Det var så här, det var en annan typ av burkar för den tiden också. Var det det? Ja, de var hårda som fan. Ja, de var inte mjuka som dagens burkar. De var mer hårda. Och sen är det så roligt att jag har ju haft den här t-shirten nu med Vargang. Den finns med ljusblå som originalburken var. Men den finns som grön också. Och alla tror när de kommer in i butiken, ja men grön är originalet. För det är ju så du förknippar dansk öl idag, Carlsberg, Tuborg. Då förknippar du med grönt. Men på den tiden så var det ljusblått på den burken. Då får man förklara, jaha, var är det? Och så kom, ja just det var det, säger de efter ett tag. Så att där ser man ju hur man har blivit påverkad utav mycket. Att idag är ju all dansk öl då förknippad med grön färg oftast. Så att det är det. Men så att jag började samla på Kiss var inte så konstigt då, utan det här samlartänket i mig fanns ju, och då blev det liksom så att man började då samla, och sen liksom fortsatte man med det liksom, och så fick man olika intressen inom samlandet under resans gång då. Men fanns det några andra band som konkurrerade med Kiss där samtidigt, eller var det? Inte när det gällde samlande var det inte. Du fastnade för Kiss där istället? Var jag intresserad av, sen var jag intresserad av Iron Maiden, jag var intresserad av W.A.S.P., Twisted Sister, jag var intresserad av liksom AC/DC, men de banden fanns ju alltid där liksom. Men just samlandet så blev det Kiss liksom. Det var inget konstigt liksom. Det var det man samlade på. De banden var väl inte lika visuella och gjorde så mycket saker heller. Det var ju det som var intressant sen när man upptäckte all merch. Så var det att det var så stor skillnad på Kiss och andra band. Och det var det som tilltalade mig väldigt mycket. När du upptäckte du det i samband med de här böckerna som kom där mitten av 80-talet, den svarta med Kiss historia som Johan Falk och de hade varit med i, och sen den här andra boken Kiss on Fire. Var det då du upptäckte? Ja, fast det finns inte så mycket merch i dem. Jag kommer ihåg 1990 någonstans, 91, då fick jag ta på en Goldmine-tidning. Det var de här ganska stora tidningarna som kom i USA. Och där fanns det en tidning som kom, jag tror den kom 1990 eller 91, där det fanns en sida med typ den gamla 70-talsmerchen. Flera bilder så här, och dopporna med där, leksöksgitarren var med där, allt möjligt sånt där. Och då
då fastnade jag för det liksom. Men då var problemet att där och då så gick det nästan inte att få tag på sådana grejer i Sverige liksom. Men då tänkte jag, hur fasen hittar man de här grejerna? Så det var ett stort problem i början då. Men det som var kul med just 70-talsleksaken och så vidare, det var att det var så stor skillnad då på Kiss och andra band just för att de här grejerna fanns. Ja, det är ingen annan band som kan mäta sig riktigt på det där sättet. Att det... Ja, Elvis har det, men det är så mycket saker han Beatles hade inte... det också. De hade ju oerhört mycket merch. Men var det de själva eller var det andra som hade gjort det? Gjorde de officiellt eller är det andra som... Jag tror att det var att de sålde, det var nog både och skulle jag tro. Jag tror att på den tiden kanske det var svårt att styra det här liksom, med licens och när bandet slog igenom så stort som de gjorde, så tror jag att det blev nog att en hel del var nog inte officiella grejer, utan det var nog bara att folk tillverkade saker ändå, skulle jag tro, utan att veta, men jag kan tänka mig att det kan vara så. Och det var ju rätt så tacksamt band att göra saker på, för där har du ju också det här 4 karaktärer som är väldigt olika. Ja, men det är klart att Kiss var och du kan göra Kiss saker. var ju extremt tacksamma att göra merch på, med loggan och med mass med sminket och allting sånt där, så att det var ju liksom perfekt att göra merch. Så det upptäckte jag i alla fall. Ja. Vad tyckte dina föräldrar när du upptäckte Kiss då? Ja, de tyckte det så mycket. De tyckte att det var kul att jag hade någonting och liksom engagera mig i. Liksom sådär. Så jag tror inte det var något nackdel så liksom. Sen har mina föräldrar alltid gillat musik i alla dess former. Och så Bruce Springsteen och ABBA och Beatles och liksom Stones. Så de är ändå den generationen som är födda. De är födda i början på 50-talet. Så att de är ändå liksom, men de har ändå ett stort intresse, och min pappa har alltid gillat Creedence Clearwater Revival väldigt mycket och sådär, och den biten, så att de hade ändå ett stort musikintresse, mina föräldrar. Ja, men det är ju skönt att de inte hade några begränsningar överhuvudtaget. Så på det här så sätt så, nej, men jag tror att de tyckte det var kul att jag hittade någonting att engagera mig i liksom. Hur stor samling har det hunnit bli nu då, om du tänker på saker? Har du räknat alla grejer du har i din... Vad tror du att du har i din samling? Det är tusentals grejer. Alltså jag har ingen aning faktiskt. Det är flera tusen grejer. Alltså jag vet inte. Nej, väldigt mycket i alla fall. Har du börjat begränsa dig vad du inte köper? Jag sålde ju mycket av mina vinylskivor för ett antal år sedan, för jag tröttnade på det. Jag har ju aldrig varit någon variantsamlare. Vad menar jag med det? Det är ju att jag går inte igång på att ha 45 olika utgåvor av Destroyer. Jag är inte den typen av samlare. Har aldrig varit och kommer aldrig att bli. Att jag kanske inte går in på små detaljer. Att jag liksom har... Att jag har massa såna här... Jag gillar att ha bredare jag samlar på ett bredare sätt än att ha det lilla liksom. Den här har en blåaktig nyans, den här skivan, omslaget, och det har inte den här, och då måste jag ha de två liksom. Sånt ger inte mig någonting överhuvudtaget, utan jag tänker bredare när jag samlar liksom. Men det är väl ungefär som jag också tycker, att jag har väl samlat på vinyl, men sen när jag gjorde av med det där så var det väl mer att jag lyssnar på musik och vill uppleva det, och behöver jag då räcker ett ex, inte som Ace jag här nu 25 olika varianter. Nej, alltså för mig ger inte det någonting. Va? Jag är glad att jag inte behöver köpa allting nytt som kommer ut, för jag har inte det behovet liksom. Så kan jag köpa lite grejer för att jag tycker att det är roligt att ha och så vidare och sådär, och så kanske jag ångrar att en del skivor jag sålde, kanske jag ångrar lite grann att jag kanske hade varit kul att behålla. Men sen är det svårt att dra gränsen då, vilka skivor ska man behålla, vilka ska man inte behålla. Jag har kvar alla vinylsinglar jag har kvar, för de tycker jag är roliga att ha. Så de har jag kvar alla och sådär. Så de är kul, men... Och sen har jag kvar nu ett gäng skivor ändå. Jag har ju de vanliga plattorna och allt sånt där liksom. Men alla så gamla bootlegs jag har sålt och allt sånt där. Jag tycker det gav inte mig så mycket att ha allt det liksom. Nej, men man kan väl jämföra med en sak som också blir... Per Strid hade det här när saker blir överexponerade. När det blir lite för mycket av någonting. Och, vi har ju det här problemet när det börjar komma de här poster. Bootleg på tidningen Poster. Och det kan komma något enstaka nummer, men när sen holländarna gick bananas så gör Creatures, så gör de
5 olika utav samma grej. Det som skiljer är omslaget och kanske en mittaffisch, annars är det samma grej. Och det tog lite död för mig. Jag tyckte det var jätteroligt att samla först i början. Sen var det bara, nej. Det var för mycket. Varför gör man så? Jag tröttnar på sånt då. Jag tröttnar på det då när det blir för mycket och allting då. Sen... Ja, för de är inte billiga heller. Nej. Det blir dyrt för fan om man ska hänga med på det. Jag har inte den, jag har inte det liksom, jag har inte det behovet på något sätt. Nej. Utan jag tycker det är roligare att leta upp liksom mer udda föremål och mer så. Det ger mig mer liksom. Jag behöver inte ha samlat turnerprogram till exempel, så behöver jag inte ha alla varianter. Det enda som skiljer på det här, det är någon liten bild som finns i det här turnerprogrammet som inte finns i det liksom och så här. Och jag har inte det behovet att jag måste ha alla varianter och allting liksom. Och det är samma sak med skick också. Så det är likadant det också. Jag är nöjd om jag har saker i liksom okej skick. Men jag behöver inte hela tiden uppgradera mig som vissa gör på allting. Liksom. Det ska vara så nära mintskick som möjligt. Liksom. Att jag gillar ordet patina, gillar jag, liksom, som man säger. På Att har man en leksakslåda som är från 70-talet, då tycker jag det ska synas att den är från 70-talet. Jag går inte igång på att saker är helt mintskick. Liksom, att sakerna ser ut att vara tillverkade igår, fast de är 45 år gamla. Jag går inte igång på det. Utan jag tycker att det är charmigt att det är lite slitet. Det ska inte vara trasigt, för det är en helt annan sak. Men det gör ingenting om det är lite slitet. Det tycker jag bara är charmigt om det är det. Ja. Och det påverkar ju priset många gånger väldigt att man har använt den. Ja, men att man har använt att det syns liksom, att det syns att den är använd. Att det är liksom ett barn som har haft den här leksakslådan eller vad det nu kan vara för något. Det tycker jag bara är charmigt liksom. Så att jag går inte riktigt igång på det där att man ser ibland på Facebook och sånt att folk lägger ut så titta på den här vad det nu kan vara för något liksom. Den är helt på min condition och är 45 år gammal liksom. Jag går inte igång på sånt. Hur får du tag på allt, Alexander, när du köper och så? Alltså, bakåt i tiden så var det mycket svårare än att det fanns något internet. Då var man ju tvungen att känna folk och det var mycket svårare att få tag på saker. Som jag sa då i tidigt 90-tal när jag blev sugen på alla de här coin-leksakerna som vi kallade för, alla de här lunchboxar och det var megodockorna och alla grejer, så var det svårt. Hur hittar man det? Record Heaven hade lite såna grejer i början på 90-talet. Och faktiskt den första grejen jag köpte av de gamla leksakerna så var det faktiskt Destroyer-pusslet från Record Heaven. Och det var när vi var på semester med min familj i Malmö 1992. Då var vi inne i Record Heavens affär då. Då hade de Destroyer-pusslet där. Nu säger jag emot mig själv också, för då köpte jag det inplastat, för då fanns det helt inplastat där i min condition. Så att, och det behövde jag ju inte ha, sa jag. Men det beror ju på, du menar ju det när du letar efter saker. Det är ingenting som man letar efter aktivt, men köper man det så köper man det. Men då köpte jag Destroyer-pusslet, helt jättefint skick och sånt. Och det var det första av de här coin-grejerna som jag köpte då. Kan du tänka dig det att jag har haft en upplevelse, jag tror Bernt också har haft en upplevelse när de här dockorna kom. Det var det att en dag när jag kom ner till Tensta där till tobakshandlaren, det var en modellbutik, man köpte modeller där, du köpte poster där och så hade han godis och lite allt möjligt där och så här häftiga saker. Men det var mycket modellbygge, jag byggde mycket modeller när jag var liten. Och då kommer man dit och så hade han ju de här jävla dockorna. De fanns alltså? De fanns där i affärer och jag var ju alldeles till med det, och jag såg priser. Minns du vad man fick betala för en sån docka då på den tiden? Det var en slant, men det var inte så mycket som idag. Nej. Det var det inte. Det var överkomligt, så jag har för mig att jag sprang hem och så bönade man och bad och allt möjligt. Eller så hade jag tur att min moster som brukade sponsra, hon var på besök och då fick hon en kram och då fick man en peng. Och sånt här. Så det är så man gör, Marco. Det är inte så många år sedan som jag alltså fick reda på att de här dockorna fanns i Sverige. Jag har liksom inte riktigt fattat det innan. Men de fanns nog bara i storstäderna skulle jag tro. För att jag vet att en kille som jag känner som bor i Falköping, han köpte modellbilen i den lokala leksaksaffären. Så den fanns... Ja, den har jag haft. Ja. Den köpte han i Falköping på den lokala leksaksaffären på den tiden. Men jag frågade honom, fanns det något mer i den affären? Nej, det enda kiss de hade var modellbilen.
Så då trodde jag att det bara var den som fanns i Sverige. Men sen har jag fått höra ifrån folk att även då Megodockorna, att de fanns i Sverige. Dockorna fanns där. Och modellbilen var rätt så vanlig. Den hade till och med stor liten. Ja, okej. Och jag byggde en och så köpte jag en till. Och jag köpte den på så litens rea när de skulle sluta med modeller. Så var den billig jämfört med vad man får ge för den idag. Det är helt en annan summa. Det var ju synd att man inte köpte alla som var där i högen bara. Men man tänkte inte så, för det här är ett band som inte skulle, det kommer inte hålla på så länge. Men det var ju så det såg ut just då med, vad ska man säga, grejer utanför tidningar och plattor. Det var de här 5 grejerna som fanns, de 4 dockorna och skåpbilen. Och sen så var vi ju otroligt svältfödda på den här tiden, men det här var vad som fanns. Ja, det fanns inget mer. Och jag kommer ihåg att jag köpte Gene och Paul. För jag fick pengar till dem för måste det vara bra. Så kommer man hem och så skulle jag köpa en annan gång de andra då. Men det fanns inte kvar. Och så sa jag, men det kommer tillbaka. Det kom aldrig. Det kom aldrig några fler. Så för att fortsätta på frågan du ställde så öppnades ju dörrarna lite mer då 94 och 95 när de här Peter Convention och Ace Convention gjordes då. Så de åkte runt med i Europa då och Peter var gäst 94 och Ace. För då är plötsligt dök det upp amerikanska försäljare där. Och det hade man ju aldrig stött på tidigare liksom i Sverige. Så då kommer jag ihåg att det var ju fantastiskt. Då köpte jag kommer ihåg jag fick tag på Love Gun-pusslet. Jag kommer ihåg jag köpte 2 av Megodockorna köpte jag fick tag på. Ja, men det var massa grejer. Lunchboxen kommer jag ihåg att jag köpte av någon säljare. Och liksom så här. Så att där börjar man då få tag på de här grejerna liksom. Men hur var känslan när du hittade allt det här? Magisk. Gick du bananas och hade vad ska jag ha? Ja. Och jag kommer ihåg att jag köpte väl av Niklas tror jag, för att Niklas Olsson han åkte ju över till USA några gånger där på 90-talet och sådär och köpte grejer. Så han kommer ihåg att jag köpte On Tour Game av, jag fick tag på massa av de här grejerna liksom så här. Så att det var ju så liksom det såg ut på 90-talet. Men återigen då fanns det inget internet. Så du var ju tvungen liksom du kunde inte bara sitta hemma och beställa saker eller köpa saker. Utan det var ju ett helt annat sätt då liksom. Men sen, så det var ju mycket folk man kände. Och sen blir det ju en ny nivå då när man börjar samla på det här med scenkläder och såna grejer. Liksom. Det blir ju en helt ny nivå liksom på det hela. Och när jag fick tag på mitt första plagg scenkläder då fanns det inte ens någon marknad för de här grejerna egentligen. Utan det var ju bara att jag råkade liksom köpa en sån grej. Och sen, för det var innan den här Butterfields-aktionen också som var år 2000. Okej, det var innan det. Det var innan det. Och det var ju Bruce Kulicks zebralinne som var det första som jag köpte. Från Animalize var det första plagget som jag köpte då. Och det var 97 typ köpte jag det. Hur mycket fick du ge för det? Var det dyrt eller? Nej, några tusen. Hur känns det att ha den hemma sen? Ja, det var helt overkligt. Jag satt hemma, jag bodde fortfarande hemma hos mina föräldrar då, liksom. Jag satt med den här referensbilden och tittade, vad fan det är det han har på bilden. Alltså, det sitter jag och håller i nu liksom, så här. Det var en helt overklig känsla då på den tiden. Liksom. Men det här linnet nu som du pratar om, hur fick du tag på det och hur kom det sig att du överhuvudtaget tänkte att scenkläder, det verkar vara en bra grej? För det var så... Det är fortfarande så när jag har mina utställningar att många personer tror inte att man som privatperson kan äga den här typen av grejer. Det är en ganska vanlig reaktion jag får. Hur kan du äga de här grejerna? Liksom? För många tror nästan att det är replikas man har liksom, när man visar upp dem. Så här, liksom. Nej. Men det är det ju inte. Utan folk blir ganska så här förvånade över att men fasen, är det den som är på bilden där? Alltså, ja, det är den. Liksom, så att men jag köpte den av en kille i Sverige som i sin tur, jag tror att Bruce hade gett bort den här till någon. Liksom han hade träffat någon fan och gett bort det här linnet. Liksom. Och så letade det sig till Sverige och det letade sig till mig så småningom och sen så blev det bara så. Och det kändes ju väldigt overkligt när man hade det i första början. Liksom. Och jag kommer ihåg när jag fick hem kompisar och sånt som hälsade på liksom så här, och bara och man visade, vad är det här liksom? Hur har du fått tag på den? Har inte Kiss själva de här grejerna? Liksom så. Så det var ju det var där det började då. Det var där det började med just den vad ska man säga, den nischade grejen liksom så.
Vad har du för någonting nu du ska överraska oss med här nu då? Nej, men det är flipperspelet. Tycker jag ligger ju mig väldigt varmt om hjärtat liksom. Det fick jag ju ta på. Det är också en tur att man köpte det när priserna var väldigt annorlunda om man säger så. Herregud. Det har Jag hörde i den här kanadensiska podden där att det var ett kap. Jag betalade väl 5 000 kronor tror jag betalade för ett flipperspel 1995 i helt fungerande skick liksom. Okej. Det var ingen fel på det. Du har själv bara putsat till den. Fungerande skick liksom. Köpte. Och det var en sån här grej som man nästan inte trodde att man kunde äga. Utan det var en sån grej som man liksom... Det var en sån grej som man... Jag kommer ihåg, men jag bor ganska nära Skara Sommarland. Bor jag ganska nära. Där var man när man var liten. Där fanns det. Jaha, fanns det ett sånt? Alltså inte det jag äger, men det fanns ett sånt där. Och det var samma sak när jag var på Liseberg när jag var liten i Göteborg. Där fanns det också ett sånt kissflipperspel. Så där stod jag och slängde in mynt när jag var liten, kommer jag ihåg. Och stod och spelade på det här liksom, du vet så här. Nu ska jag ställa en ärlig fråga om det där flipperspel som jag vill ha ärligt svar på. Det är ju snyggt och så, men spelvärdet på det är ju inte någon bra flipper. Nej, det är jättetråkigt. Ja, men han rinner väldigt fort på det. Ja, det är skittråkigt. Men det är kul att ha, och det liksom var väl... Jag har fått berättat för mig av en kille som jobbade med flipperspel när det här kom, att det var ett av de första flipperspelen med elektroniskt räkneverk. Jaha! När det här flipperspelet kom så var det jävligt high-tech när det kom, det här flipperspelet. För att de här gamla räkneverken var ju såna här räkneverk som bara snurrade liksom, du vet, såna här... Ja, så här mekaniska, just det, ja. Men det här var ett av de första elektroniska räkneverken som de hade, och det var så här väldigt high-tech när det kom. Det har jag fått berättat för mig i alla fall. Jag tycker den är snygg och sånt. Har du renoverat den någonting sen, eller? Ja, lite grann har jag gjort så. Men nu har jag 2 flipperspel. Jag har ett flipperspel som är med i utställningen också. Som inte fungerar, men som vi har satt in LED-belysning och sånt. Så att det ser snyggt ut liksom. När har du fått hjälp av någon svensk för det, eller? LED-belysningen var faktiskt ett museum. Det var en kille som var lite kunnig där som monterade in den. Så att vi har satt in lite belysning och sådär. Så det lyser lite och sådär. Det händer lite sådär. Men, jag tänkte om Fredrik Jämtfors var inblandad. Han har ju gått ut där att han håller på mäckar och är väldigt duktig. Väldigt duktig på att få till flipperspelande. Absolut. Han lägger ju in så här lite modernare belysning man vill. Ja. Men sen har han ju så här, och jag såg att man kan välja en vintagebelysning så att du får den här gamla grejen, fast det är nya lampor där i, men du får den här gamla feelingen. Precis. Och han är jättepassionerad på det där. Men det var en sån grej som man inte trodde att man kunde äga överhuvudtaget. Så det var en stor grej när jag köpte det. Jag var bara 18 år när jag köpte detta. Liksom. Det var ju, och det baxade jag in i mitt pojkrum. För jag bodde fortfarande hemma hos mina föräldrar. Och det tog upp halva rummet. Och jag ställde det framför fönstret. Jag kunde inte ens öppna fönstret. Så att det där fönstret var ju skitigt som helvete. Och det var ingen som putsade det fönstret på typ, du vet, jag vet inte, 5 år eller någonting. Eller 4 år. Utan det gick ju inte liksom, för flippret stod i vägen. Så att, det blir skitigt på den tiden, det kan jag hålla med om. Det blir det. Men vad fan gör man inte för ett kissflipperspel liksom? Nej, det förstår jag. Men nu har du ju 2 stycken till och med. Ja. Så... Är det fungerande, det var hemma, och det som inte fungerar och ser häftigt ut är på mässorna? Det är ju med i utställningen då. Utställningen, så det är en grej som betyder väldigt mycket för mig och sådär, som är kul liksom så. Om man backar tillbaka när det här spelet kom, jag får mig att det var 79-80 eller någonstans där. Jag var ju uppe hos bolaget som importerade de här, Cherry hette de på den tiden. Och där med flipper, det visste de inte så mycket om. Men jag frågade, kan man få köpa ett flipperspel? Ja, men visst, säger de. Vad kostar det? Så jag, ja, det är 20 000 plus moms och frakt hem till dig. Och min första tanke var precis den här som du hade, Alexander. Får en plats i mitt pojkrum, för jag bodde ju fortfarande hemma. Och jag insåg det att morsan kommer ju få totalt spunk om det ens liksom går att frakta upp för 2 trappor i ett hyreshus och hela den här biten. Men sen tänkte jag ändå 22 000 plus moms, det är 25 000 spänn, så att bara nej. Ja, men du hade ju haft ditt värde kvar idag ändå. Ja, men jag har ju förstått vad de här går för idag, och det är ju det är inte 5 000 spänn i alla fall.
Men det är väl sen är ju många som Ja. har blivit väldigt slitna också, för de har ju stått ute då i flipperhallar och liksom olika ställen, så att det är inte många, eller om ens något, som har varit privatägt hela tiden. De har ju varit ute och fått ganska mycket stryk, de här flipperspelen liksom, under årens lopp. Så att, Men om man ska avsluta det här med flippret, så är det där är ju en pojkdröm för många samlare. Tänk att få ha det där. Jag skulle till och med kunna tänka mig, det är en sån här grej, ska man ha någonting, den skulle jag kunna tänka mig ha ett sånt flipperspel, för då kan jag gå bananas på. Om jag hade fått det erbjudet som du fick, då hade jag köpt det på en gång. Den ska jag ha. Sen hade fått frugan få säga vad hon vill då på den tiden. Men det är en sån, den slår vinyler och alltihopa, tycker jag, för det är en sån här häftig grej. Men Då är man inne alltså, Marco, på det här som du har pratat om där. Det du vill ha är upplevelsen. Du vill inte ha det är en grejerna. upplevelse, och den får mig barndomsminnen, och det är så mycket Kiss det kan bli när det blir over the top, får man säga. Det går så långt, så att längre än så här kan man inte gå egentligen med Kiss, tycker jag. Jag har samlat nu, så har det blivit utställningar. Och jag har förstått här nu när jag lyssnade på en annan podd där du pratade, att jag var på din första utställning. Jag var ju på Kolingsborg i Stockholm 2004. Påskafton 2004, om jag inte minns helt fel. Med Bruce Kulick och Bill Aucoin som gäster. Det hade jag min första utställning, och det var ju Niklas då som arrangerade detta, som bara frågade mig, men har inte du lite prylar du kan ställa upp bara under en dag? Jo, det kan jag väl göra, så här. Och då var det så smidigt också, för då, just i den vevan så höll jag på att flytta. Så då blev det så att jag flyttade. Jag flyttade nog inte grejerna till det nya stället, men däremot så plockade jag ner allt i lådor, och sen så körde vi upp en del grejer till Stockholm, och sen plockade jag ner grejerna efteråt, och då stannade de grejerna i lådorna, så det var ganska smidigt liksom. Jag var i flyttsvängen där liksom. Så det var ganska, men då gjorde jag ju det en dag bara så här liksom, och det var ju fräckt, för att i och med att Bill var där, och han, vid ett tillfälle så kom han ju till mina grejer och kollade, och då gick vi runt lite och kollade bland alla prylar där. Och det var ju lite overkligt att gå runt med honom och snacka Aucoin-prylar liksom med honom så här. Och då gick vi runt och sa, där har du Megodockorna, där har du skivspelaren så här. Och då frågade jag honom, vilken är din favoritgrej? Ja, det är nog skivspelaren, den har jag alltid gillat. Och då tog vi en bild ihop med den, och den har jag liksom. Så det är ju skitfräckt liksom. Jag har minnet när jag hörde dig prata om det, så tänkte jag, just det, det kommer jag ihåg att Alexander gick runt med Bill. Ja, det var ju helt och jag sa till Nick, vad håller de på med? Bill vill ha en guidad visning, så Alexander visade. Och då går jag runt med grejerna som han har skapat, kan man nästan säga, men utan Bill hade inte de här grejerna funnits liksom. Nej, och sen satt ju du där bredvid Bill när han skulle signera grejer. Då var ni buddies helt plötsligt. Så här, och sen hade jag ju med den här. Sen har jag ju en sån här award som Kiss fick för de här tuggummina som de sålde. De sålde ju sån här tuggummin med unmasked omslaget. Det fanns även med Dynasty. Och så var ju själva tuggummit var ju format som en skiva. Vi sålde ju typ så här 1 miljon sådana tuggummin på nolltid. Och då blev det här företaget som tillverkar de här, de är så imponerade av det, så att de fick en sån här award. Och det finns 5 stycken sådana awards, en till varje gubbe, och så finns det en till Aucoin Management. Och den som är till Aucoin Management, den äger jag den awarden. Den hade jag med mig där och visade Bill, och han blev helt så här, shit, vad fan får tag på den här minns jag liksom, så vad fan har du hittat den här liksom. Och sen var jag dum nog att inte få den signerad av Bill. Han kunde signera den på baksidan eller någonting, men det tänkte inte jag på. Det finns en jävligt cool bild när vi sitter där vid bordet när jag håller den här awarden. Och bilden, men du har sett, jag tror det var Stefan Cedervall som tog den bilden. Eller till och med var du som tog den bilden. Jag är lite osäker. Jag får med att den är med i ett tidigt Destroyer också. Ja, jag tror det. Sitter, för vi satt och sitter vad de är bundis nu helt plötsligt. Ja, precis. Men det var ju skitroligt. Men som sagt, om man skulle tänkt till det då, att han skulle signera baksidan i alla fall på den där. Men det blev inte så tyvärr. Men så det var det började med utställningen då. Vad var responsen hos allihopa som såg utställningen och alla grejerna? Vad fick du för respons där? Det var väl en bra respons och sådär, men folk fattar nog inte riktigt allt heller. För då hade jag ju med mig en del där av de här scenkläderna som jag ägde. Jag hade väl några grejer till, då hade jag ju samlat på mig då. Så jag hade lite grejer sådär. Men det var liksom inte...
Ja, det var väl bra respons, det var det, absolut. Jag tror att det kom lite i skymundan där tack vare att både Bill O'Coin var med där och Bruce Kulick var med där. Så det var ju 2 Kiss-gubbar. Sen hade du ju han som hade skrivit den här boken om Ace Frehley. Han var ju Och han var det också ja. på den. Så att det fanns ju mycket gubbar att prata och det var ett jäkla lyckat expo. Det var ett fantastiskt expo. Ja, så att, och jag kommer ihåg många av dem jag har träffat där för första gången, de är ju fortfarande vänner då man har sett herregud, och sånt här. Så att det var en lyckad grej. Och sen var det ju också det här efterspelet sen. Om du kommer ihåg att vi fick ju inte ha spelningen på Koringsborg. Det var inget gig där. Det var ju på kvällen sen på Blue Moon Bar på Kungsgatan så var det spelning. Och det fantastiska var där skulle Bruce Kulick spela. Och så kommer Bill O'Coin med sällskap. Jag tror att det var Alex Bergdahl. Jag tror att du också var med på släptåget där. Nej, jag var inte med då. För att du var inte med, då var det Alex Bergdahl. Jag åkte hem till Falköping för att jag var tvungen att göra någonting. Ja, du gjorde det. Efter det. Så att vi åkte hem på natten och sån där jävla konstig grej. Jo. Så du missade när jag var slut så packade vi in allting i våran bil och så drog vi hem på natten. För jag tror jag skulle göra något dagen efter eller var tvungen att göra någonting. Jag minns inte, men så jag var aldrig med där på kvällen. Det var ju häftigt att se Bill O'Coin på nattklubb på den där. Han var ju gammal redan då. Ja, det var han. Och sen sa han efter att nu är jag trött, nu ska jag gå till hotell. Ja, nu ska jag sova. Ja.
Men det var... Nej, men det var oerhört, det är enda gången jag har träffat honom och det var ju skitcoolt att göra det och när man har hela historien med han och allting så att det är skithäftigt liksom. Och, Ja, jag har bild med honom men jag tänkte aldrig på autograf, kan du tänka det? Nej. För att samtidigt för mig räckte det att jag har träffat honom, jag har skakat hand med honom, jag har ett härligt minne på det. Sen är det ju tråkigt att inte Neil Bogart fick leva längre. Tänk om han hade funnits liksom han var väl kanske ganska samma ålder som Bill kan jag tänka mig ungefär. Så tänk om han hade fått bli gammal liksom. Tänk om haft honom på ett Kiss-expo. Ja. Herregud, det hade ju varit någonting liksom. Och det var ju så, jag kommer ihåg fortfarande när Bill var där uppe på scen och pratade och det kom frågor för publiken, hur är Ace? Och så säger jag, alla vet väl hur Ace är, han är som han är, så att det är inget konstigt med det, Ace är Ace. Vi vet vad han gör, vi ska inte vara förvånade och sånt där. För det var någon som undrade, orsakade han problem? Inte mer än någon annan, han är Ace. Så det var fruktansvärt bra expo. Ja, men så det såddes väl liksom, det blev väl så, jag menar, alltså, anledningen till att jag liksom började med utställningen också, det var ju att jag märkte när folk kom hem till mig och såg grejerna, hur de liksom gick igång på det. Att, fasen vilka fräcka grejer du har. Det var ju så jag började liksom att tänka att men det här kanske man kan visa för allmänheten, det här kanske man kan visa för fler folk. Så det var egentligen så som den tanken föddes. För att min stora sån här, vad ska man säga, samlaridol, det är ju Lasse Åberg. Det är min stora samlare, liksom, hans Disney-samlande. Och jag har haft lite kontakt med Lasse genom åren så han vet vem jag är och sådär. Och jag har varit på hans museum i Bålsta och kollat. Och en inspiration när det gällde honom, det är ju att tidigt 90-tal när han fortfarande inte hade öppnat sitt museum, då hade han en tillfällig utställning vid ett tillfälle på Liseberg. Och då såg jag stora delar av hans samling där. Och då tänkte jag att fasen, det här var ju fräckt. Det här skulle man ju göra likadant. Och 1990 så såg jag även en Elvis-utställning i Örnsköldsvik av alla ställen. För det var en svensk kille som ju hade någon deal med Graceland. Så han åkte runt under flera år med en Elvis-utställning i hela Europa, tror jag. Jaha, en officiell alltså? Ja, han gjorde en deal där. Så att när jag såg den utställningen 1990 i Örnsköldsvik, då fanns flera av Elvis bilar fanns där. Det fanns en massa scenkläder och allting liksom. Så att det var en jättestor inspiration till mig att shit, så det här kan man ju faktiskt, såna här grejer kan man ju faktiskt göra liksom. Men sen att man själv skulle hålla på med det är ju ganska overkligt i sig. Men det coola är att den här Elvis-killen, han har jag letat upp. Han är väldigt gammal idag. Jag kom i kontakt med hans fru, för han är väldigt analog tror jag. Men jag kom i kontakt med hans fru och sa det att, liksom, att jag såg den här Elvis-utställningen för 30 år sedan. Jag skulle bara vilja tacka för det liksom, så här, och då skickar hon vidare den hälsningen till honom då, så här, och han blir jätterörd över det liksom, att kommer du ihåg min Elvis-utställning? Så, ja, det är klart jag gör liksom, så här, och så skickar jag bilder på min Kiss-utställning liksom, så här, och jag har ju sagt det till Lasse också, och Lasse blir ganska generad när man berömmer honom liksom, för han är väldigt så här tillbakadragen person egentligen så liksom, och jag har sagt det till honom att hade det inte varit för ditt Disney-samlande så hade jag inte hållit på med det jag gör idag liksom. Ja, men där har väl du själv en likhet också, att du blir lite generad om man berömmer samlingen. Ja, det blir jag. Jag har varit på din utställning och gett dig beröm och då blir du lite så... Jag har svårt att ta beröm, men det är kul. Men där fanns ju i alla fall, någonstans där så såddes ju ändå den här fröet till den här tanken då att man kanske skulle göra utställningar. Och så märkte jag då som sagt när folk kom hem till mig och att de tyckte att grejerna var häftiga. Så, när var den första riktiga officiella utställningen du hade då? Den var 2005, året efter. Då blev jag kontaktad av en lokal konsthall i Falköping som fortfarande finns, men den ligger på ett annat ställe idag. Och då var det en kille där som var ungefär i samma ålder som mig. Det här var mestadels äldre folk som var involverade i det här. Men det var en kille som var i någorlunda samma ålder som mig som kontaktade mig och så visste att jag hade massa grejer. Så sa han det att vi har en månad nu ledig, typ augusti, september någonstans. Och vi vet inte riktigt vad vi ska göra för något där. Har du lust att komma med lite grejer? Sådär. Det behöver inte vara så märkvärdigt. Du kan sätta upp lite tavlor och vi har några såna här montrar vi kan använda och så liksom. Och det var inte jättestort där inne i de lokalerna de hade då, utan det var ganska begränsat. Men då tänkte jag att men det kan jag ju göra liksom, så här. Och det slutade med att det kom folk från hela Sverige för att se en utställning liksom, så här. Och de ringde till den här konsthallen liksom, och så här, för de fanns ju inte ens på nätet eller någonting liksom. Frågan är, har ni öppet och så här, och de här äldre folken som drev den här konsthallen, de blev helt chockade liksom, med detta, vad är det här liksom, så här, för de var ju vana att jobba på en väldigt lokal nivå med allt, liksom.
De förstod inte det var min första egna utställning och det var typ 2005 var det då. Ja. Så att det var liksom så det började. Så att det var på den nivån det var på. Det. När var den i Stockholm då? Som var det där i någon kryddbutik eller vad det? Så det var det i källaren där. Den var 2013 var den. Var den så sent i alla fall? Ja, Okay. det var inte världens bästa utställning i efterhand. Men jag fick ett erbjudande. Jag känner han som jobbade i butiken på den tiden. Och de skulle ta över källaren i den butiken. Men de var tvungna att betala, jag tror det var så att de var tvungna att betala hyra i en månad. Att de inte kunde flytta in. Och då sa han att vi har betalat för den här källaren i en månad nu, men vi kommer inte kunna flytta in. Så den kommer bara stå tom. Kan vi inte fylla den med någonting? Och då sa vi, men fast vi kan ju göra en kissutställning där en månad. Liksom, så här. Men det var ju inte en jättebra lokal och golvet är en gammal söderkällare. Det var dragspel, det där golvet där inne liksom. Så det var ju totalt, du vet, vi fick kila upp saker och sådär liksom. Men det var en lite speciell stämning ändå när man kom dit och du kunde köpa så här Kiss-habanero där uppe. De fixade lite såna grejer. Och så liksom. gick man ner en våning och där nere var utställningen. Och jag tyckte det var rätt så häftig grej ändå. Och sen är det ju hopplöst att komma in i Stockholm, alltså komma in och göra en utställning i Stockholm. Det är ju skitsvårt så att alla vill ju dit. Varför är det så svårt? Men alla vill till Stockholm. Alla konstnärer, alla vill till Stockholm. Liksom. Det är det som är problemet då. Så att när jag fick det där erbjudandet att göra Stockholm, så även om det kanske inte lokalen var den allra bästa, så tackade jag ja med en gång. För att jag ville, kul att komma till Stockholm. Och så fick vi ganska mycket sådär liksom respons och sånt också. Jag vet att Lasse Winnerbäck kom ju dit, han är ett stort Kiss-fan liksom. Det var rätt mycket så här kända musiker som kom dit liksom och sådär. Så att det var kul liksom. Men såklart, Kiss-termen sög ju. Det måste ju få titta på det här. Och jag kommer ihåg när jag själv gick där så kom det ju lite kändisar mitt i det hela och så sitter man och diskuterar Kiss med folk. Kändisar. Liksom. Den där har man haft. Ja, den är skithäftig det där. Och så presenterar man varandra och sånt där. Så att jag tyckte det är ett häftigt ställe att träffa människor på, för att vi är ju där på samma premiss att vi alla är ju fascinerade utav det här utställningen och de här sakerna som är där. Och då är det är ungefär som på en konsert. Det är jättelätt att skapa en kontakt då. För att du har redan det här. Vi har samma intresse. Så går det vidare. Det kommer man ju jättelångt på. Liksom. Ja. Men, så att det sen var det väl som med konserterna att det fanns egentligen ingen plan för det här med Kiss-utställningarna. Utan det har ju egentligen bara rullat på. Man har fått kontakt med folk och folk har hört av sig och jag har kontaktat folk och det har blivit liksom det ena efter det andra. Så att det har liksom inte varit det har inte funnits någon jätteplan egentligen så. Utan det har bara blivit som det har blivit ibland. Hur många utställningar har du haft sen då? Jag vill fråga någonting. Förlåt. Jag kommer tänka på det här med när du pratar om att konserterna i sig själva kanske inte vara så jätteviktiga utan att det handlade mer om det här sociala, att man får träffa människor som man tycker om, som man vill vara med och sen råkar det finnas en konsert också. Så att, det är ju det som folk inte fattar som inte är så insatta i det. De tror ju att man åker och ser konserten och så kommer man därifrån. Men liksom det sociala är ju halva grejen. Det är som att följa ett fotbollslag. Man träffas innan spelningen och pratar om samma saker. Och Kiss-spelningarna kan jag säga, det har blivit som det är 90% eller 50% kan vi säga det här att man umgås med andra. Sen är det 50% konsert. Medan om vi tittar på vanliga spelningar då är det att umgås oftast med vänner när det är andra band och sånt där. Så är det så. Men åker du till exempel till en festival då är det ju helt plötsligt 90% umgås och 10% tittar på konserter. Det är mycket så. Så att det är som Sweden Rock går ju mer på ett socialt umgänge. Du står framför scen och hänger. Jag tror inte det är så många som bryr sig om vilka band det är som spelar alla gånger. Utan det är bara att det händer någonting och då åker alla dit. Liksom. Ja, och det har man ju sett live många gånger. Att de flesta bryr sig mer om spriten och dricka öl i tältet. Vilka som står på scenen. Men just det, så att det blev ju liksom, så det har inte, det har bara liksom rullat på sig med utställningar. Jag har väl gjort kanske ett 30-tal utställningar kanske, något sånt där skulle jag tro, om man räknar ihop allt. Någonting sånt kanske. Något sånt. Vilken är den bästa utställningen du har gjort då? En av de bättre var den som var i Västerås. Jag vet att Bernt var ju där. Jag vet inte om du var där också. Där var jag också. Det var så fruktansvärt stora lokaler och så var det en kille där som jag har glömt namnet på. Men som var väldigt liksom stor Kiss-fan som jobbade där.
och som hade väldigt bra koll på allt. Och de la ner ganska mycket tid på den utställningen och få till den. Ja, den var snyggt gjord. Fruktansvärt snyggt gjord tyckte jag. Så att Arrangörerna vet jag, för jag pratade med flera, både personer som jobbade där och även folk som var inblandade i det här. Dels så var de otroligt förvånade över hur många som kom, för det här var ju mitt i covid. Det var ju Skiten. Det sabbar ju rätt mycket, men de fick ju köra på ändå liksom. Så det var inte mycket att välja på. Nej, och sen att det var så pass många. Men det var överhuvudtaget så var alla jätteförvånade. Jag tänkte att om de bara visste. Hade det inte varit covid, då hade folk vallfärdat till din utställning. Absolut. Och som du minns så var jag otroligt fascinerad och imponerad över vad du hade gjort, de guidade visningarna som du hade till. För det är en sak att bara gå in och titta på kisskläder och flipperspel eller vad det nu kan vara för någonting. Men det är en annan sak att få den här, jag vet inte om det här är rätt ord i det här fallet, men en slags patina. Det vill säga, det här är vad jag kan berätta om mina grejer som står i de här montrarna. Det är en helt annan sak när man berättar om saker än att du läser en skylt. Liksom. Det är en helt annan upplevelse. Ja, hade du Alexander som guide där då? Ja, jag gjorde sådana organiserade guidade visningar. Ett gäng. Jag kommer inte ihåg hur många jag gjorde, men det var väldigt uppskattat. Den är riven nu. Det hade jag en kissutställning, första kissutställningen. Och sen har det liksom rullat på sen dess, kan man säga. Och sen så har jag liksom fortsatt och det är en klyscha, men jag trodde nog inte 2004 att jag skulle göra allt som jag har gjort fram tills idag. För att jag har liksom varit i både Sverige och över hela Sverige, och varit i Norge, och varit på Åland och överallt och gjort utställningar. Så att det har rullat på en väldig takt så. Och tanken om utställningar föddes nog egentligen redan 1990. Då var jag med familjen i Örnsköldsvik. Då fanns det en Elvis-utställning där, den sommaren där. Då var första gången som jag såg såna här grejer, att just en utställning kan man faktiskt göra med sina grejer. Och sen såg jag Lasse Åberg hade han har ju en enorm Disney-samling. Han hade en tillfällig utställning innan han öppnade sitt museum. Så hade han en tillfällig utställning på Liseberg under tidigt 90-tal. Och den såg jag, den utställningen också. Och han är en jättestor inspirationskälla för mig. Jag har träffat Lasse flera gånger och jag brukar säga det till honom att hade det inte varit för, liksom, tack vare dig så håller jag på med det jag gör idag. Han blir jättegenerad då, för han är väldigt försiktig av sig, den mannen. Så att han har lite svårt att ta till sig det kanske. Men det är faktiskt så. Så att, men vi rör oss in mot utställningen och öst på med så mycket frågor ni har och sånt, och det tar kanske en halvtimme någonting skulle jag tro. Jag brukar improvisera ganska mycket, så den ena visningen är inte den andra lik, utan jag pratar ganska mycket runt de olika prylarna och sådär, vad som dyker upp i huvudet när jag liksom, när vi är där inne. Ja, eller där. Eller där, ja. Ja. Det blir mer precis, att vi Nu berättar du det för en 15-åring idag, så fattar inte de någonting. Nej. Men då var det liksom, man visste inte hur de såg ut. Nej. Det bara var... Ja, nej, jag håller med. Det är en klipp. I thought this album was brilliant. Ja, jag var ihop med Camilla då, och då åkte vi dit och tittade, och så var hennes barn med där också, hennes mamma. Okay. Och vi åkte dit och kollade så ett evenemang, och de hade inga förhoppningar och tyckte, Kiss, vad ska det vara? Men sen när de var där inne så vart de fascinerade. Jag kommer ihåg Camilla, för är det en vän till dig som äger allt det här? Ja. Och jag tror, och det här är nog bara en bråkdel utav allt han har. Herregud, och hon fick inte ihop det där överhuvudtaget, och hon var så fascinerad hur mycket han lagt. Sen är det kul när man har varit på lite så här udda ställen. Jag gjorde ju en utställning på Åland, gjorde jag en utställning till exempel. Så det var ju kul i Mariehamn liksom. Det gjorde jag ju en utställning på deras Ålands, vad det nu heter, kulturhistoriska museum och sånt där liksom. Och sen gjorde de är ju rent allmänt väldigt på i Mariehamn, alltså på ett bra sätt.
Ja, sen ville jag ju göra den, för när vi kom i kontakt så sa jag, ska vi göra den utställningen på sommaren då? Nej, vi ska göra den på vintern, för då händer absolut ingenting här. För att på sommaren händer det så mycket grejer, så att det är risk att de här grejerna, att det liksom drunknar i allting som händer. Ja, men det har de rätt i. Det hade de rätt i. Så de sa att nej för fasen, vi kör den här utställningen på vintern istället då. Så jag gjorde ju den utställningen i november, tror jag det var, något sånt där, gjorde den här utställningen. Och det blev jättelyckat, och det var massa folk som kom, och det var så här, ja du vet, de var bara glada och tacksamma, ålänningarna och så här. Så det var en kul utställning. Så gjorde jag en utställning i Trondheim i Norge då, på det är ju det, vad fasen är det? Det är ju det Nationalmuseet för norsk populärmusik. Rockheim heter det museet. Fint är och det blir alla mina norska vänner blir jätteimpade. Hur fasen kom du in där? Jag skickade ett mejl och de blev intresserade. Och de var så här, skit, för större än så går det inte att få i Norge liksom. Och det tråkiga är att jag inte lyckats få tag i någonting i Oslo. Jag har inte fått något natt i Oslo, för jag vill göra någonting i Oslo-området, för att det var inte så många som kanske tar sig till Trondheim liksom sådär, men jag har inte lyckats med det, så att jag jobbar fortfarande på att försöka få till någonting i liksom Oslo. Men det var en skitkul utställning i Trondheim, och det var de jätteglada och överallt att jag var där och så här och så där. Och den enda utställningen jag gjort i Norrland, det har också varit lite problem. Jag har försökt sälja in det i Norrland till olika städer, men det enda jag varit i Norrland var ju Östersund. Det var jag då på Jämtli där, som är ett väldigt känt museum. Så det har jag varit och haft utställning. Det var också väldigt kul liksom att vara där, och det var lite annorlunda, och det liksom var, och det var också på så här vintern, så när man kom upp hit så var det ju svinkallt liksom i Östersund och så här, och det var liksom, det var lite spännande liksom. Sen är ju Jämtli är ju lite så här på sätt och vis märkligt, eftersom för de nu som inte vet vad Jämtli är, så kan man ju säga att det är ett miniskansen helt enkelt. Ja, hela det området där. När jag var där så var det ju massa snö, så att jag fick ju inte riktigt jag fick inget helhetsgrepp om allt som var på utsidan där. Men det är lite som ett miniskansen, det stämmer. Men därför är jag så impad över att du hade en utställning där. För det hade varit samma sak ifall du hade fått en lokal på Skansen i Stockholm. Det hade ju varit otroligt häftigt, men det är verkligen så här från den tiden som nationalismen fanns i slutet på 1800-talet och sånt där. För det är ju så som Skansen är uppbyggt. Och så trycker man in lite amerikansk modern kultur alla 70-80-tal. Bara det är ju en häftig känsla. Linda Bengtzing, hon hade ju en sån här Kiss dräkt på sig, klänning på, inte en dräkt, klänning som du säger. Och på en Kiss, eller vad heter det? Melodifestivalen 2006 så hade hon. Hade hon den på invigningen på någon av dina utställningar, eller minns jag fel? Det var 2006 för att när jag hade gjort den här utställningen i Falköping 2005, så var det en kvinna ifrån Skara kommun typ som kom dit och som gillar Kiss jättemycket och sa att det här ska vi göra i Skara nästa år, men vi ska göra det mycket större. Okej, då gör vi det. Och då blev det så att den här, vi hade utställningen i musikskola som Bert Karlsson äger. Han hade hand om Linda Bengtzing på den tiden, så det var så vi fick Linda Bengtzing, och då i samma veva som vi höll på att planera den här utställningen, så var hon med i Melodifestivalen, hade en klänning som var sydd av gamla hårdrockströjor, och mitt i fram här så hade hon en stor Destroyer-bild, tror jag det var. Jag vill lås, sätta där du gråter, men baby, där har du fel. Man mister en så står det 1000 låter. Jag går och shoppar och dricker dyra drinkar, och jag tänker bara på mig. Jag kan klara mig själv, kan gå ut varje kväll, komma hem när jag vill. Se en skräckfilm och sen kan jag somna igen utan dig tätt intill. Har mitt i fred och en säng som är bred, så bättre kan ingenting vara. Jag ljuger så bra. Och då sa jag bara på skämt till hon, kvinnan som höll i allt, att kan inte vi få låna den klänningen till utställningen? Jag ska kolla med Bert, säger hon då. Och det tog bara en dag, så hade vi fixat att hon skulle komma och uppträda, och hon skulle göra allting liksom. Och det blev jättelyckat blev det. Ja, men sen var det en jävla kul grej som visar hur Bert fungerar också. Han har blivit väldigt gammal och sådär nu, så att nu är han kanske inte lika aktiv längre, men på den tiden var han överallt liksom. Och han gjorde ett snabbt besök hos oss när vi höll på att bygga upp utställningen.
Då sa han, ja det ser bra ut. Jag ska kontakta, jag tror det var Expressen och så där, ska jag kontakta så ni får lite extra reklam. Ja men gör vad du vill liksom så här, det blir väl säkert bra. Sen tog det typ 2 dagar så stod det Expressen att Bert hade kissutställning. Det är väl lite grann typiskt honom liksom. Han hade väl ringt Expressen och sagt, du jag har en grej ni kan skriva om här. Jag ska ha kissutställning i Skara. Så jag har det sparat där. Det var man liten notis här. Det står att Bert Karlsson har kissutställning i Skara. Ja. Vi fick ju reklam i alla fall. Så att, men var du nämnd någonstans? Nej, jag var inte nämnd överhuvudtaget. Nej, fy faskotta. Det var dåligt. Jäkla Bert. Men lite kul var det i alla fall. Så här. Men herregud. Han ville väl, men så var det lite konstigt. Men den här klänningen nu från 2005-2006, har du fått den donerad till din kissutställning ännu, eller? Nej. Men jag försökte gräva i detta, för att när den här utställningen var över 2006 så lämnades den tillbaka på något sätt. Jag vet inte hur det gick till, men den lämnades tillbaka. Och sen så försökte jag få tag på, alltså Linda Bengtzing, det är ju, hur får man tag på kända folk? Man får gå igenom andra människor. Och då fick jag tag på någonstans omvägen någon som hade jobbat med henne eller på något sätt. Och då fick jag något rykte sen till mig att den klänningen hade kommit bort. Sådär. Så jag fattade ingenting. Okej då, det var ju tråkigt så här liksom. Sen så tänkte jag att jag bryr mig inte så mycket om det mer. Men sen för några år sedan så var Linda i Falköping uppträdde. Och då träffade jag henne. Och då sa jag det, fan, kommer du ihåg mig? Jag är för fasen, det är du med kissutställningen. Jajamän. För hon är från Gullspång heter det, i norra delen av var jag bor här. Jaha, det är också ett jättelitet ställe. Litet ställe är hon ifrån. Så vi är ändå från samma område, fast det är en bit emellan så. Och då var hon här uppträdde, de hade någon sån här grej i Falköping. Och då frågade jag henne, så här, kommer du ihåg mig? Ja, för fasen, det är du med kissutställningen. Och då frågade jag henne, finns din klänning kvar? Jajamän, den har jag sparat, sa hon då liksom. Så att då fick jag en mailadress till någon kontaktperson som hon har. Så hon sa bara att vill du låna den igen så är det bara att mejla mig, så kan du få låna den till någon utställning. Liksom. Ja, men det är ju häftigt. Det där är ju lite... Så att hon har kvar den i alla fall. Ja. Då kan du ju även få in lite mello-folk där. Du kan ju i alla fall börjat med den. Jag vet ju att du älskar mello, Bernt. Jag skulle ju komma och titta på den, definitivt. Det är inte mellofolket så är viktigt. Det är väl mer att visa hur Kiss har påverkat. Precis. Det är ju så. Men man måste ändå liksom få in det bakvägen. Jaha, du tänker på att Alexander ska få massan till utställningen. Jag menar så här... Nu ska inte jag vara sån, för jag tror att du har fullt upp i alla fall, Alexander, med en melodifestivalutställning som skulle kunna gå runt när de här turnéerna är i februari och mars. Jag tror inte det, Alexander. Om du följer Alexander på hans Facebook så vet du att det nitbälte. Läder, nitar och lite spandex. Ja, spandex. Han går omkring med spandex hemma. Och jag har varit lite chockad. Så här, går han med spandex hemma där jäkeln och nitar? Nej, men någonting måste man ju ha på sig. Det förstår du väl, Marco? Ja. Nu går vi på tredje saken här. Nu vill vi se. Nu är det något häftigt. Här. Nej, men det är väl den här... Alltså, problemet är när du frågar efter det här så kommer jag fråga dig om 2 veckor så kommer jag svara något annat. För att du får svara vad du vill. Svara nu. Det är ju helt hopplöst. Liksom. Jag får väl ta den här första Kiss-tröjan. Det är ju min första tröja som jag fick från min första konsert då, liksom 1988 på Frölundaborg. Och det är den nya tröjan jag köpte då, som är mycket bättre skick än min gamla tröja. Ja, det är ju jättefint skick. Ja, den är jättefint skick. Och vad är det för ryggstycke? It's a dirty job but someone's got to do it. Står det är typiskt. Ja. Så den här betyder jättemycket för mig. Och jag kommer ihåg när jag gick då det här konserten i Göteborg var ju en fredag. Och när jag kom till skolan sen på måndag, då hade jag den här tröjan på mig. Och jag var ju liksom, jag kände mig som jag var helt ostoppbar liksom när jag hade den här tröjan på mig. Så att det var ju liksom, det var fräckt. Det var liksom häftigt. Hur gammal var du då när du gick med det där skamliga budet där på ryggen? 11 år. 11 år och hade en så skamlig text på ryggen. Gick väl i 5:an då tror jag gick. Ja, det måste jag ha gjort. Ingen ansvar från mamma där. Ingenting. Nej, så den betyder mycket för mig. Det är en kul grej. Och jag kommer jag ihåg hur tröjan luktade, kommer jag ihåg. För att det trycket när jag fick tröjan när den var ny, det luktade ganska starkt.
Nu Ja, har för ju försvunnit att det är en speciell doft. Det är en det är en speciell speciell doft. doft. Och Ja, det på minns skriven. jag liksom när jag fick tröjan i min hand från merch-stället på Frölundaborg. Liksom. Så att så den ligger väldigt, väldigt varmt om hjärtat för mig. Liksom så. Förknippar du konsertminnet ihop med den där t-shirten också? Att det är en det gör jag. total upplevelse Det gör jag. och alltihop. Och Och sen så att du fick kom jag till även, skolan. Sen vi ska se om jag kan gräva fram den. Jag fick ju även en sån här halsduk också ifrån Frölundaborg, från den här konserten. En sån här fick jag ju också. Den här kommer från 88. Den är officiell. Det är den officiella halsduken från 88. Det är de där som Bernt saknar. Han frågar alltid vad är scarfen. Så Han vill ha de här den är scarfarna. också scarf kan man kalla det för det var väldigt stort på den tiden. Det hade ju alla band. Ja. Det var ju en grej då liksom. Så att, Men den är totalt död idag. precis, ja det är det ju. Det är så bra. Men, Nej, det är ingen som Marco, bryr sig om det idag. Men så det ligger, så att de här grejerna ligger, i och med att det var min första konsert, så ligger de här grejerna ganska varmt om hjärtat liksom. Så det Brukar du visa dem i utställningen också då? Tröjan har jag haft med faktiskt. Tröjan har jag haft med. Ja, det ser. fast jag måste berätta en sak för dig, Marco. För jag har tänkt så mycket på dig när jag var i Malmö under Eurovision-veckan. Vet du vad som dök upp? Ja, det förstår du i och med min fråga. Scarfsen. Scarfsen är på väg tillbaka. Herregud. Så att om Nej, du de har bara upptäckt att mellofolk köper allt. Så det fanns dels Eurovision scarfs och sen fanns det en scarf för varje land som var med. Och det var ju 27 stycken. Så att du kunde ju samla på dig om du ville. Har du köpt alla? Nej, för fan. Du köpte ingen? Här gör han reklam för scarfen, så köpte han ingen själv i alla fall. Men jag är ju en turnéboksmänniska. Det här är ju... Aha. Det finns sådana program alltså. Jajamän. För det är inte många artister som har det längre. Alltså det här med turnéprogram, det har ju nästan dött ut. Det finns ju fortfarande på musikaler och sådana grejer, det har de mycket sånt. Men just turnéprogram så det har ju liksom... Kostar nog för mycket att trycka och sen är marknaden väldigt osäker. Jag tror det blir mycket högar över utav de där faktiskt. Ja, Kiss lyckas ju med det där, men jag minns Queen-konserten 2022. Det är ett jävla letande efter det turnéprogrammet. Ja, men det är lite annat. Depeche Mode hade inte heller. Och jag tror inte de flesta, de har inte publiken. Kiss har en publik som är trogen och vill ha grejer. Det är lite skillnad, för att vi går ju dit och det första vi tänker är t-shirt är inte viktigt, men turnéprogrammet ska vi ha. Det är bilder, det är det. Ja, hur ser framtiden ut för utställningen? Jag vet faktiskt inte. Jag inbillar mig att intresset kan bli större nu när inte bandet finns fysiskt längre. Så att vi får se helt enkelt vad som kan hända. Men nu är det ju liksom merch och minnen och sånt som finns kvar. Och det får man liksom vårda också och sådär, och ta hand om och så vidare och sådär. Och sen berättar jag ju inte bara liksom historien om Kiss i min utställning, jag berättar ju om mig själv också liksom, om min resa som jag har gjort och så vidare också liksom, och hela den här biten då. Med alla konserter man har sett och allt sånt där. Så att det handlar ju om mig också då, som fan i liksom utställningen. Och det är lite spännande i och med att du är faktiskt själv en del av utställningen i och med att du är så pass personlig. Och jag har nog inte varit med om någon utställning på det viset där liksom arrangören eller mannen, myten bakom är också en del av utställningen. Nej, och sen är det inte så vanligt att folk gör som privatpersoner gör sånt här heller. Vad jag vet så är jag den enda i världen som gör såna här utställningar med min privata samling, alltså på det sättet som jag gör. Jag menar, Gene de har ju den här golfgrejen i Las Vegas och Gene har sina grejer där och så vidare. Och så får vi väl se vad Pophouse hittar på nu när de har köpt allt och så vidare. Men som fan så är jag ju den enda som liksom visar upp mina grejer liksom för allmänheten. Jag känner inte till att det är någon annan som gör det i någon större skala liksom, än vad jag gör. Så Hur var responsen där i Holland då, när du var ju på världens största skivmässa och hade en utställningsgrej? Mega Record Fair i Hertogenbosch eller man uttalar det på holländska, men det har ju varit i Utrecht i många år. Sen så blev det något strul med lokalen där så att de flyttade till ett annat ställe då.
Och jag har ju varit på den här mässan några gånger och det är sagt och det är världens största skivmässa. Det är helt galet stort där. Det är stora såna här mässhallar liksom där de har hela skivmässan. Och där var jag med utställningen då, fick ett erbjudande från dem att komma dit och där var jag med utställningen då. Inte hela utställningen utan vi byggde ju bara upp det för 3 dagar då. Men det var jag då i april för en dryg månad sedan, 1,5 månad sedan var jag där. Det var kul att visa upp den. Det var första gången jag visade upp utställningen utanför Skandinavien då. Så det var ju skitstort och sådär att komma dit och sådär. Många blev impade och så här. Och det var ju, jag visade ju upp den för promotion-syfte så att säga och kunde sprida det lite och sådär. Och det var ju stort intresse och så här, jag blev intervjuad lite av media där nere och sådär. Och ja, de tyckte det var intressant liksom. Fick du många nostalgiker som kom fram där? Ja, herregud ja. Och massa folk liksom, så här, som var nostalgiska. Och man träffade på en del roliga människor också. Bland annat träffade på en kille som faktiskt var med vid Creatures-inspelningen. De uppträdde ju i holländsk tv, Playback, 1982 när de var där och gjorde den här promotion-turnén för Creatures. Då träffade jag på en kille som var med i publiken där. Han var där då. Det var han typ så här 13 år eller någonting 1982. Och han berättade då att de körde de här låtarna massa gånger. De körde säkert 10 låtar eller någonting så här hela tiden. Då. 10 gånger de här samma låtar om och om igen. Sen hade han med sig Creatures-plattan och fick han signade hela bandet. För att när de hade spelat klart så var det bara att gå fram där vid scenen ungefär. Och det stod Kiss sminkade hela bandet och de stod och signade det. Det var inga konstigheter liksom. Så det berättade han, så det är det som är lite kul. Med alla utställningar egentligen som man haft så träffar man ju på väldigt mycket roliga människor liksom, som kommer, som dyker upp och sådär. Man får mycket roliga stories och sådana grejer liksom. Så det är som lite speciellt så. Det kanske skulle vara en grej att lägga till i utställningen. Videominnena från de som har speciella minnen. Ja, jag har ganska mycket sådana idéer, utan det faller på många gånger, det är väl utrymme, det är väl det faller på många gånger i utställningen. Liksom. Och sen att det tar tid också att göra. Det tar tid och det tar utrymme, men jag har ganska mycket sådana idéer att man kan involvera liksom, fansen ännu mer i utställningen. Liksom. Och att det blir en sån grej. Så vi får se vad som händer. Det som jag hoppas hände i där du var, är att Kiss har ju varit otroligt stora och det är mycket folk som bor på en ganska begränsad yta i Nederländerna. Där borde det väl i min fantasivärld vara lätt att få ihop någon liten turné Nederländerna runt. Men det har inte varit det. Jag har kontaktat massa ställen i Nederländerna men jag har inte fått något napp där tyvärr. Så nej, ingenting. Nej, men jag tror att det har att göra med det att Kiss kan ju räknas som föredettingen och ett nostalgiband och sen få någon att ställa upp med pengar, för det är det att du måste ju ha lokalen. Det är där skon klämmer, va? Att någon måste betala. När jag säljer in min utställning så är det som att boka ett band liksom. Jag tar en fast summa och sen så köper de in utställningen under sig vid 4 månader eller vad de nu kan visa dem. Och någon måste liksom betala för den. Det är väl där som problemet är. Så att jag kan liksom inte arrangera saker och ting själv för det är det, så tror folk ibland liksom nej, jag bara tänkte att många har trott det liksom att vi kan nog fixa en lokal till det här. Jo, men någon måste ju betala för den, någon måste det måste finnas en arrangör liksom till utställningen då. Ja, men så har det ju varit när du har ställt upp på Kissing Time. Då har det ju varit att du får betalt för dina omkostnader. Sen har ju du varit där med din tid och lagt ner tid. Jo. Och då får man ju vara jättetacksam, men omkostnaderna tycker jag, det får man ju ställa upp med. Men en del folk fattar inte den biten. Det är samma sak när jag försöker sälja in utställning kanske uppe i Norrland eller någonting. Men det finns jättemycket lokaler i Umeå. Jo, men det är inte lokal jag söker utan det är en arrangör jag söker. Liksom. Så att det är så det fungerar. Liksom. Du kan ju inte själv vara där hela tiden. Det går ju inte. Nej, det går inte. Så att det är det. Men hur lång tid tar det att göra en sån här utställning när du förbereder, och gör du olika eller har du en plan från början? Ja, jag har väl haft en röd tråd kan man säga. För i och med att jag har flyttat runt utställningen så mycket så har det ändå kommit ganska mycket ny publik varje gång till utställningen.
Så jag har väl haft liksom en grund i utställningen som jag har kört med ganska länge. Och sen så har jag fyllt på med nya saker och sådär. Och utvecklat utställningen lite liksom allt eftersom. Men jag har en grund ändå som är någorlunda samma liksom. Och sen så fyller jag på. Så är det liksom. För jag har ju hört när det är så många, de som har, om vi säger så här, de som är de trogna Kiss-fans, de har ju sett din utställning ett antal gånger. Men de går ju inte Nej, alltså, och inte, då kommer alltid det här. inte för att vara elak, men det är inte för dem jag gör utställningen, utan det är för liksom Svensson-publiken jag gör utställningen. Liksom. Ja, men jag vill också se. Jag förstår det, men det är liksom, jag får tänka lite bredare liksom så, för att de är riktiga Kiss-nördarna, de är nästan omöjliga att göra nöjda, för att folk vet många gånger också vad det var för grejer, och så säger de, ja men den grejen var ju inte med och den grejen var inte med. Nej, jag har inte plats till allting liksom. Nej. Så jag har sett det här redan. Jo, så är det ju liksom. Va? Så att jag får försöka tänka lite bredare, att liksom du vet, att en familj som kommer och ser utställningen, att de ska få liksom någonting. Och då kommer vi till det här igen, att det får inte vara kanske för smalt saker och ting, utan man måste tänka lite bredare för att det ska bli intressant också. Men det där måste jag säga, att i Västerås så fick du bra hjälp, och där gjorde ni fruktansvärt bra jobb. För det var så himla snyggt, och man kunde gå igenom det. Och sen var jag ju själv väldigt impad utav det här turnéaffischer. Folk köper turnéaffischer så sätter de upp dem på väggen. Men när man fick se allihopa så där, det var så här, wow. Och så sitter man och så säger man till Camilla, ja, de här flesta har jag varit på. Har du varit på så många? Ja. Så att det är ju liksom. Och sen fanns det ju till och med att man kunde ta en bild, har jag för mig, med bandet som du hade gjort i någon helskala, så att man kunde få så här meet and greet. Och det tycker säkert alla vanliga kissar. Vad fan vad patetiskt, vad ska man göra det? Ja, men den som aldrig har varit i, så är det en rolig gimmick. Det är så jag tänker hela tiden liksom. Att Kiss-nördarna kommer alltid gnälla på allting. Liksom. Så är det ju, va? Men den breda publiken, som kanske, de bästa besökarna egentligen, det är de som inte kan så mycket om Kiss. Det är de bästa besökarna, för då får de lära sig massa grejer när de gör besöket. Så det var det de gjorde. Det var det de gjorde. Och det är samma sak när man guidar runt folk. Liksom. Guidar runt Kiss-nördarna som kan allting. Liksom. Det ger ju inte så mycket egentligen. Men däremot folk som nästan kan någonting om Kiss, de blir väldigt förvånade. Det har hänt att jag guidat runt folk som är mina föräldrars ålder, som inte knappt kanske vet någonting om Kiss. Men som tycker, oj vad mycket vi fick lära oss nu. Liksom. Vad kul att du berättar så mycket. Men det finns ju mycket historier. Massa historier finns det. Liksom. Så är det ju. En sak här. Du gick ju ut med att du hade en samarbetspartner. Vad hände med det? Är det ingenting där som har gjort att du har blivit mer utställningar? Eller? Det har inte blivit mer där. Och sen är ju samarbetspartnern, han är så fullt upp med massa andra projekt och saker. Så att det har blivit att just nu så ligger det lite i vad ska man säga, det ligger nere lite grann så. Men det är egentligen inget, det är egentligen inte så, det är inte stängt på något sätt. Det är bara att han har så mycket annat att göra och massa olika projekt, så att det har blivit så. Men det finns fortfarande samarbetet. Det finns, och vi får se vad som händer med det i framtiden, så kan jag säga att vi får se vad som händer. Men det blir ju en utställning i sommar i alla fall i din egen hemstad. Sen jobbar jag på några olika utställningar som skulle kunna bli av, men sen är det ganska lång transportsträcka många gånger när det åker till en utställning, så att många gånger så tar det ganska lång tid, och liksom, det är inte bara att någon säger att nu kör vi, utan det är ganska mycket sådär fram och tillbaka, man ska komma överens om saker och sådär. Så ibland har man haft kontakt med vissa ställen kanske i ett par år innan det blir någonting. Liksom. Man måste hitta en tid som passar och omständigheter som fungerar och så vidare. Liksom. Så att... men då håller vi tummarna där. Ja. Sak nummer 4. Jag tror det är Megodockorna, tror jag faktiskt. Jag tror faktiskt det är det. De betyder ganska mycket för mig. Jag önskar att jag har faktiskt Megodockorna här i rummet, men de har jag gjort som en display. Jag kanske hämta dem. Ni kan klippa här sen kanske. Ja, jag kan klippa. Det är jag kan hämta dem här, ska vi se. Jaha, nu har han gjort någonting roligt här. Nu får vi se. Nu kommer. Vad har han gjort här då? Titta. Oj! Hoppsan, Kerstin. Det var en jävla display du har gjort där. Jag fick tag på ett andra sätt med Megodockor. Det är inte i perfekt skick, men jag har ett par som är med i utställningen, men så fick jag ta på ett andra sätt. Jag tänkte att då gör en liten sån här box till dem, så att då håller de sig bra, och då kan man flytta runt det lite om man vill och sånt. Så de här dockorna har jag i mitt
kissrum här. Ja, de är häftiga. Ja, och jag har alltid gillat Megodockorna liksom. Då när jag fick upp ögonen för alla coin-prylar i början på 90-talet så blev det så liksom att de här stack ut liksom. Och tyckte det var coolt. Och jag kommer ihåg när jag fick tag på min första docka. Det var Paul var det 1994 på den Chris Convention då. Så köpte jag Paul av en amerikan som var där. Och det var ju skithäftigt att få tag på den liksom, tyckte man då. För då hade man bara sett bilder på de här dockorna då. Man kan ha vilken konstig ställning som helst på dem. Ja, som de säger i reklamen. Och den här reklamfilmen har jag haft med ibland i utställningen också. Det är folk går igång på det som fan. Liksom, fan Ja, men den är ju den är crazy jätterolig. pose. Den Kiss, that's their name, Kiss. Ja. That's the name, kid. They may look insane, kid. It rocks the game, it's kid. This is Kiss, each sold separately, and you can put them in any crazy pose you want. That's the name, kid. They may look insane, kid. It rocks your game, it's kid. Kiss, each 12.5-inch figure sold separately by Mego. Och så här, liksom. Så det tycker jag är skitkul. Så att de ligger mig varmt om hjärtat. Så det är en kul samlargrej så liksom. Och jag har faktiskt, och jag kommer ihåg när man ska kartongerna till dem också faktiskt. Har du kartongerna kvar? Ja, jag har kartongerna, men jag brukar inte ha med dem för att de tar så mycket plats i utställningen. För att problemet med dem är att man skulle klippa sönder dem för att få Ja, basen. och det har ju de flesta gjort. Japp, det har man gjort. Och sen gick basen sönder, halsen ramlade bort och man tejpade och hade sig. Och ena kedjan på jean lossnade och sen fick Paul hål i skrevet så man kunde se kulorna och alltihopa. Fan. Och så det är speciella grejer. Men de tycker jag är väldigt liksom roliga. Ja, men de är ju så häftigt minne tycker jag. Så att och det är en sån klassisk Kiss-merch också. Och all Kiss-merch så är det liksom de här de här megadockorna liksom, bland all sån här Kiss-merch. Så är de ju jäkligt roliga liksom. Är det, om man bara sticker in en fråga när vi fortsätter här, då är det här... vad värdesätter du mest? Det låter som du värdesätter och de här sakerna från Bill och Coins-tiden mer än vad du värdesätter de moderna sakerna som har kommit 96 och framåt. Ja, det är massa av de moderna sakerna som jag inte har. För jag har inte orkat och liksom, det har blivit så här inflation i allting. Det är ungefär som alla de här vinylerna som de har gett ut och sådär. Och det är samma sak med alla de här, man säger, alla de här leksakerna som kommer från säg Reunion och framåt. Så det är väldigt mycket av de grejerna som jag inte har ens. För jag har liksom fått sålla lite där liksom, vad som jag tycker är kul och sådär. Och vad man kan samla på och så vidare. Så att jag har inte allt ens. Utan det, nej. Ja, de där Psycho Circus-figurerna, eller vad hette de? Alive-figurer första som kom. Jag vet inte hur många upplagor gjorde de på de där egentligen. Ja. Med olika blisterpack hit och dit. Ja. Det var alla möjliga varianter. Och sådär. Jag tröttnar på dem redan när det begav sig. Liksom. Jag tyckte det bara blev för mycket av allting. De enda jag tycker, jag har en hel låda nere i källaren med såna här figurer, men de enda jag tycker var häftiga som är uppe i lägenheten, det är de här större. Jean som håller på och posar hit och dit. Och sen har jag den här Love Gun-boxen. Den är lite för lite kvinnor bara. Det skulle vara dubbelt mycket. Ja, så att, men den är så här maffig tycker jag. Ja. Så de går jag fram med. Så att jag har fått, det när det gäller nyare merch har jag ju sållat ut något fruktansvärt liksom. Och då kommer man tillbaka till det här igen att även om jag kanske har mycket merch och jag samlar mycket och sånt så finns det ändå liksom mycket grejer som jag inte är så intresserad av liksom, utan jag begränsar mig, jag behöver inte ha allt som kommer ut. Och det kommer ju till det här med tröjor också, om vi säger det, och exempel som är tröjorna som jag samlat då på, som jag har köpt själv på konserterna då, säger vi kanske Reunion och fram till idag. Jag behöver inte ha allt liksom. Det är inte så att jag ställer mig där och säger en av varje, utan jag kanske köper 3 tröjor på en turné och så är jag ganska nöjd med det. Så kanske det finns 5 tröjor till, men jag känner att jag behöver inte ha alla dem liksom. Så kan man jag vet att du varit lycklig ägare till en jacka i Dalhalla. Ja, men den är snygg. Den är du kunde inte hålla dig ifrån det. Nej, och så köpte jag en likadan jacka fast den är med New York-motiv i New York också. Ja, du gjorde det också. Var den dyrare i New York sen eller? Ja, den var väl lite dyrare dyrare, okej. Men det är samma sak där då, att jag behöver inte ha allt då. Så att jag är ganska glad över ändå att jag inte...
känner så liksom att jag måste ha alla turnétröjor, jag måste ha allting, utan några stycken från varje turné så är jag liksom nöjd. Och jag har faktiskt turnétröjor ifrån, jag tror nästan från alla Kiss-turnéer från säg 75 och fram till idag, så har jag minst en tröja ifrån varje turné. Det är ju redan häftigt från 75 där. Ja. Så jag har den här Spring Tour 75, du kommer ihåg den här tröjan, det var väl någon som tryckte upp en sån. Den har jag originaltröjan. Har jag. Ja, den är alltså från våren 75 med den tröjan ifrån. Hur luktar den? Ja, den är ganska bra skick där jag har. Har du vågat tvätta den? Det var en av de första grejerna som Dennis Wallock, som har varit med i våran podd, han som ju var art director för Kiss, det var en av de första grejerna som han gjorde för Kiss. Var det en av de första? Yes. Och han har inte kvar den tröjan själv. Och han fick reda på att jag hade den, så blev han helt så här, har du den tröjan liksom? Jag har knappt sett den från när det begav sig liksom. Så då skickade jag bilder till honom och sånt. Jag kommer ihåg när vi gjorde den här tröjan liksom och så här, du vet. De tyckte det var skithäftigt. Så att, jag tycker de avsnitten jag har gjort med honom, de är riktigt häftiga att lyssna på. För jag säger själv är formgivare. Festlig gubbe. Ja, men det som jag tycker är lite fest, när det ni frågar, det var så häftigt. Det var det. Så går han vidare och så plockar han upp helt andra saker. Och ni sitter, okej. Om vi pratar om tröjorna från den här tiden. Det fanns ju 2 typiska tröjor. Det ena som då var någon slags transfertryck ovanpå. Det var 2 tvättar och sen var trycket det är det som är borta. problemet. De tröjorna är nästan omöjliga att få tag på idag för att de har ju blivit söndertvättade. Är det de som var från 76-turnén i Europa? Är den du tänker på? Ja, bland annat. Det där är urspårat på ett fult sätt. Ja, det är bland annat den. De tröjorna är jättesvåra att hitta för att det är så sagt, det som Bernt säger, att de blev ju söndertvättade väldigt fort. Och det här var ju på den tiden som mammorna inte förstod att vända tröjorna ute in. Ja, det var mammorna som tvättade. Men samtidigt var tvättmedel mycket starkare och maskinerna var sämre, så att det var det säkert. De masserade sönder kläderna på ett helt annat sätt. Det var säkert så. Via TED 90 de graders. hette allt möjligt och det var inte ekologiskt och du kunde inte äta det och klara det överhuvudtaget. Nej. Nu går vi in på lite dystrare saker här nu då. I samlandet så finns det ju alltid ekonomi. Och då tänkte jag för dig där när det har blivit, du har ju gått över till utställning. Är utställningen en egen ekonomi eller har du din privata ekonomi i utställningen? Nej, utställningen är ju en egen ekonomi. Det är en egen ekonomi. Det är det som har gjort att jag har haft råd att köpa väldigt mycket grejer också. Att jag har återinvesterat de pengarna som jag har fått in på utställningen. Så det är ganska fräckt att jag kan visa upp ett plagg och så får jag in pengar så jag kan köpa ett plagg till. Det har ju liksom blivit så. För men det är också en grej. Du driver utställningen som ett företag? Som ett företag, absolut. Jag driver som ett företag. Och så att det är ju fantastiskt att man har haft den möjligheten liksom att kunna köpa ganska mycket grejer då, tack vare då att man har fått in pengar, att man har återinvesterat pengarna då, i detta då. Vilken företagsform är det, som privatföretag eller har du gått till aktiebolag eller sånt? Nej, jag har enskild firma. Enskild firma, men då är du som äger grejen till slut i alla fall då. Okej. Då så inte med företaget äger. Ja, nej, men så att det är jag som äger det. Men just att man har haft möjlighet att köpa kanske en del grejer då som man inte haft möjlighet att köpa annars då, om man inte hade fått liksom in de pengarna. Så att det är ju så. Så jag har liksom att man just har återinvesterat. Och sen har det ju varit så också att, det får man också tänka på att under mitt samlande så har jag alltid prioriterat att se bandet live. Så att hade inte jag åkt runt så mycket i världen och sett bandet 200 gånger så hade jag haft ännu mer prylar. Jag vet inte om jag hade varit lyckligare då, men för att jag har alltid känt så att det här med Kiss nu med turnéerna och allt det händer ju nu. Prylar, hur svåra de än är, det går alltid att få tag på i efterhand. Det kommer alltid gå att få tag på. Ja, så att, och det är nog ganska ovanligt också tror jag, åka runt och se bandet så mycket som jag har gjort och ändå samla mycket också. Den kombinationen är nog ganska ovanligt. Antingen så gör det antingen så åker du runt massa eller så samlar du massa. Så det är inte så många tror jag inte som gör båda grejerna och det kostar ju väldigt mycket pengar också liksom. När du har åkt runt här nu, är det representationsresor då? Nej, det är det inte. Inte? Du åker för dina egna privata pengar då? Det gör jag. Ja.
Men har du funderat någonsin på att det är en företagsresa? Du åker ju för Ja, dit. det är en företagsresa, men jag har liksom inte riktigt... vi behöver inte gå in på det nu. Nej, du vill inte göra så. För det kan ju vara farligt, för det beror ju på hur Skatteverket tolkar det också. Ja. För Det finns väldigt mycket tolkningar på allting. Ja, det är så mycket... Det är nära nöjesresa som det där, och då måste du kunna bevisa också att inte som vissa författare, man åker dit till Bahamas och så solar man mest. Nej. Det blir lite konstigt och så säger man skriver. Vad är det dyraste köpet du har gjort? Den dyraste investeringen i din samling? Vågar du säga det? Jag kan säga vad jag har gett, men jag säger inte vad det är. Nej, okej. Jag har betalt 100 000 för en grej jag har gjort. För en enskild grej har jag betalt 100 000. Ja, jag misstänker vad det är. Du vill inte att jag ska säga någonting, Nej, då säger jag ingenting. Okej, då säger jag inte. Nej, då säger jag. Det är nog bland det dyraste jag köpt, tror jag. 100 000. Det hade varit spännande om det var tvärtom, att du rättade grejer men inte summan. För då blir man så här bara, wow. Ja. Men var det värt det? Ja, det kan man ju undra sig liksom. Men det var värt det för dig helt enkelt. Ja, det var det liksom. Ja. Och det du var alltid, lycklig i alla fall. Ja, men då så. Men det är inte något så här spektakulärt i stil med att det är 1 kvadratmeter gräsmatta hemma från Gene Simmons eller någonting sånt. Nej. Ja, det är inte fan, hade den kostat så mycket pengar? Jag gick tillgång efterfrågan. Men jag har ju ganska, om vi pratar knäppa grejer, så har jag en ganska knäpp grej. Jag har ju en tegelsten från 10 East 23rd Street. Har jag ju. Är det du som har gjort det där hålet i väggen där? Ja, det finns några hål, va? Det är ett hål där. Jag har pillat på hålet där. 3 hål, tror jag. Men det är faktiskt inte jag som har gjort det, utan det var faktiskt en svensk kille som jag har glömt namnet på. Han kommer säkert att höra av sig nu eller någonting. För jag köpte den tegelstenen av honom för ganska många år sedan. Alltså vi pratar om säkert 10-12 år sedan kanske. Så jag kontaktade en kille, om jag minns rätt, och han sa att och han hade till och med filmat när han tog tegelstenen, så jag har någon mobilfilm för jag skulle se att det var äkta liksom så här. Hur stor bit är det? Ja, men det är en ganska rejäl... Ja, men då är det största håljäveln som finns. Ja, jag tror det. Jag tror det finns 3 hål, tror jag det finns. Ja. För att när jag kom dit sen vid ett senare tillfälle så stod det någon vaktmästare där, och då sa han det: jag måste ha koll på folk här, för det har försvunnit tegelstenar härifrån. Då tänkte jag, fan, skulle han veta att jag har en sån hemma. Han är inte men den är med i utställningen, så det är en jävligt knäpp grej, och det är en sån grej som folk brukar gå igång på som fan liksom. Vad knäppt liksom, så att du har med en tegelsten från 10 East 23rd Street i utställningen. Men, och så bredvid då 1 kvadratmeter från Gene Simmons gräsmatta. Ja, det är väl det då. Jag har inte kommit dit än. Du vet, den här mannen som du säger, vaktmästare, han bor ju bara i huset. Och han har ju fått för sig själv att han ska vakta det. Det har ingenting med någonting annat att göra. För vi frågade honom lite. Och det var ju bara smekarna medhårs. Och så sa vi, kan vi gå in och titta där inne? Först han lite så här, det kan gå in och ta bilder, det är inga problem. Sen beror det lite på vem det är som står där också, för det är olika killar som... Ja, är det olika gubbar? Ja, för det finns en gubbe som har varit mycket mer... Han säger bara, gå in, och så finns en äldre gubbe som har stått där. Han är totalt, nej, ni står här bara. Och sen får ni inte gå mer. Så det var en äldre gubbe som jag har träffat. Han var inga problem. Då kan han sa nej när jag var där. Men sen har det varit en yngre kille som var där. Och han brydde sig inte någonting. Utan han bara liksom, gå in i liksom så här. Men han kanske kände igen den här jäveln som har tegelstenen. Ja, det är möjligt. Ja. Han har sett en bild eller så har varit på din utställning. Det här dyraste, är det med i din utställning? Kan vara, okej. Då får man gå runt och fundera, vad är det dyraste på hans utställningar där. Bästa klippet du har gjort, shit vilket klipp jag gjorde. Bästa klippet, det är ju en svår fråga alltså. Men det var väl i början när man köpte grejer som var i början när man köpte saker som... Ja, men det går ju till all och coin-merch och allting också. Alltså priserna på 90-talet var ju enormt annorlunda mot vad priserna är idag. Innan internet. Det går inte att jämföra med de priserna som har hänt idag. Och det är samma sak med skivor och sånt också. Att priserna har gått upp väldigt, väldigt mycket. Och det bygger väl på att det är fler personer som är intresserade av det. Så är det ju liksom. Ja. Men jag menar, när jag betalade kanske... Jag kommer ihåg när jag köpte de här bältespännerna på 90-talet. Då kostade de kanske 400 kronor, kostade sånt bältespänne. Och då tyckte jag att det var skitmycket pengar för 400 spänn. Fan, ett sånt jävla bältespänne går flera tusen i om du ska ta på sånt bältespänne i bra skick liksom. Så ta en sån grej till exempel, det betalar jag kanske 400 spänn för 1994 för ett sånt bältespänne liksom.
Hur vanliga är de där bältespännen egentligen? Är de Vissa så? är svårare och vissa är Ja, det lättare. Nu kommer det säkert vara massa folk som rättar mig här, men de här solobilderna är ganska svåra. De här solobilderna på varje gubbe där. Och så finns det ju Destroyer, Love Gun. Det finns ganska mycket olika loggor och såna grejer, men det är samma sak där. Jag behöver inte ha alla varianter. Jag har en del av de där. Men de har ju till exempel gått upp jättemycket i pris, och det finns mycket andra saker som har gjort det också. Så att, kunde man bara köpa dem på konsert och via de här bladen man fick med? Bladen tror jag man kunde köpa dem. Var det bara där kunde man inte köpa dem på konsert i USA eller sånt där? Inte konserter, jag är lite osäker. Då kan jag tänka mig att det finns inte så jävla många sådana ute. Men det var bara ett exempel. Men det finns många andra saker som har gått upp väldigt mycket i pris också. Så att det bästa, alltså liksom... Flipperspelet var ju ett bra klipp. Ja, det var ett bra kap. Det var ett bra kap det också. Det var ett bra kap och sådär. Men då blir ju frågan direkt här, eftersom jag är så fruktansvärt nyfiken. Ett bältespänn i Love Gun då? Har du ett sånt? Jag har ett med Love Gun också. Men alltså går du ut på eBay och kollar, så vill de säkert ha $300 för det bältespännet idag. Säkert. Se där. Du ska bara hitta kunden för det. Ja. Jag kan säga att det var inte vad jag gav 77. Nej, det var inte vad jag gav för 25 år sedan heller, eller 30 år sedan. Det sa ju Alexander alldeles nyss här. Jo, jag hörde. Jag är inte döv. Men bältespännerna var bara ett exempel. Men det var ett bra exempel. Med allt möjligt, liksom, att man har haft tur att vara med under en era där man ändå kunde köpa grejer till ganska billiga priser om man jämför med vad priserna är idag. Så samtidigt var ju Kiss rätt så dött också. Ja, det var ju det. Så det är inte så innan återförening så var det väldigt dött, och du kunde göra klipp på det ena och det andra. Det kunde du. Och det har jag börjat märka. Samma tendens som var innan 96 har börjat komma tillbaka nu, när Kiss har lagt grejerna på hyllan. Ja, det är nog så kanske. Det har börjat bli mycket så. Folk säljer panik och jag förstår inte varför skulle du sälja. Nej, ingen aning. Jag fattar inte det heller. Ha kvar det är ju dina minnen. Ja, det är ju det. Ångrar du någonting som du har köpt någon gång till din samling? Shit, den vart jag lurad eller något sånt där. Jag har ju en del fejkade autografer och sånt. Men de har ju ingått när jag har köpt delar av samlingen och sånt. Så har det ingått liksom. Jag har en del fejkade autografer som jag har fått klart för mig liksom, att de här är det någon annan som har gjort. Och det är grejer ibland som är jävligt bra gjorda, men som jag har låtit folk som är bättre på autografer än vad jag är och granskar dem och kommer fram till att de här autograferna är fake liksom. Ja, det där är jättesvårt. Sen gillar jag inte att köpa autografer egentligen överhuvudtaget, men ibland när jag har köpt större delar av samlingen och sånt, så har jag fått med en del sådana grejer liksom. Och då är det i vissa fall som det är faktiskt sådana som har varit fejkade och sådär. Men är det inte också som så att deras autografer har ju förändrats väldigt mycket under åren? Så att Och alltså och jag menar, det kan du se också. Du skulle kunna ta 4 Gene-autografer från olika eror och olika epoker och lägga dem till varandra. Och du tror kanske att ingen av dem kanske inte 2 av dem är äkta och 2 av dem skulle... Alltså jag har så fula Gene-autografer som jag har fått själv några gånger. Och det är bara kladd nästan. Jag har någon sån här parfymflaska har jag, som jag inte har fått själv, men som jag vet är 100% äkta, som är signad av Gene. Från kanske 2000, när de nu kom 6-7, jag vet inte. Ja, det är den där illaluktande jävla parfymen. De var med några affärer i USA och gjorde reklam då och signade de flaskorna. Och de autograferna som är på de flaskorna är så jävla fula. Det är bara kladd nästan. Man ser något G och någonting ser man på de flaskorna. Och de skulle man lätt kunna tro att det här är fake liksom. Det här är inte riktigt. Men jag vet att de är äkta och de är skitfula, de autograferna. Liksom. Autografer tycker jag man ska ha varit där själv när man får det. Om det inte är så till exempel med Eric Carr som jag aldrig träffade. Jag har ett gäng Eric Carr-autografer som jag vet är helt 100% äkta, och det är jävligt kul att ha. I och med att jag aldrig hade möjlighet att träffa honom. Så att det är ju roligt liksom. Men då har du skaffat dem från en säker källa. Ja, herregud. Så att du vet att det är riktigt. Sånt kan jag förstå, men det är det här att det ska vara en säker källa överhuvudtaget. En fråga här, sista på utställningen här nu. Det är det här med, som jag kommer få tänka på. Du har ju samlat själv privatsaker. Du har nämnt att utställningen baseras på Kiss historia samtidigt som baseras på din väg i historien. Men ditt samlande idag, styrs det utav utställningen, att du tänker att det här ser bra ut i utställningen? Eller?
Ganska mycket faktiskt. Och mycket, Det har blivit så. och idag kan det gå långa perioder utan att jag köper någonting. Och när jag väl köper någonting så kanske jag spenderar ganska mycket pengar på just de grejerna. Så har nästan mitt samlande blivit idag. Och jag letar inte så mycket, utan många gånger idag så är det folk som kommer till mig och säger att men du, jag har en grej här, är du intresserad? För att så är det ju när man syns mycket i de här sammanhangen, så blir det så att många gånger att folk kontaktar mig. Så att jag kan inte säga, om skulle någon fråga mig idag att är det något speciellt du letar efter, så kan inte jag säga det att det är något speciellt du letar efter, utan det är vad som dyker upp som blir intressant eller inte. Liksom. Det är det ju bästa egentligen när det kommer det här oväntade besöket och säger jag har en sån här sak, är det här något för dig? Kolla på den här grejen liksom. Ja, och då blir det så här wow. Ja, och det har ju hänt några gånger att man har köpt några sönderslagna gitarrer till exempel, och så någon har fått någonstans, eller att man har fått ta på några grejer så liksom. Och det är ju liksom, det är ju häftigt när det händer. Ja, du har ju mycket udda grejer i din, som tennisskor och allt möjligt fanskap man kan hitta. Det är mycket, och sen kan väl våra trogna Kiss-fan, men man har sett det där. Ja, men nu är det Kiss-historia. Det är alltid roligt att titta på det. Och fundera, varför hade de såna här jävla puffiga skor på sig en gång i tiden? Men så är det ju. Så att jag tycker det finns mycket, när man börjar studera saken, oavsett om man har sett det eller inte, så hittar man någonting nytt. Femte och sista saken. Originalskissen på Unmasked-omslaget som jag äger. Det är ju en riktigt häftig grej faktiskt. Nästan otroligt att den finns överhuvudtaget. Och den köpte jag ju av en kille i Sverige 1997. 98 kanske. Utan att veta vad det var. Och jag betalade några tusen för den. Kanske någonting, jag minns inte riktigt. Något sånt. Och hade den i massa år utan att veta om den var original eller inte. Eller om den var riktig eller om det är något fan. Men hur kom det sig att du köpte den bara för massvis med tusen när du inte visste vad det var? Nej, inte massvis med tusen. Några tusen betalade. Men att du köpte den? Nej, det blev så. Den kom från en känd samlare i USA. Men det gick inte att spåra den vidare, för den här samlaren i USA hade köpt och bytt och sålt under många år och hade ingen aning om var den här kom ifrån från början liksom. Så jag kunde inte liksom gå bakåt där. Det tog stopp där liksom och sådär. Det var något som lockade i den i alla fall, att det här är någonting jag vill ha. Grej liksom. Och det syntes ju ändå att det var en riktig skiss liksom. Det var ingenting som var tryckt, utan det här var ju målat liksom. Men vad det var för något, ingen aning liksom så här. Och hade den i massa år utan att veta någonting. Och sen när jag började med utställningarna så var den med där. Hade den bara en simpel Ikea-ram, hade jag den liksom så här. Och jag fick massa frågor. Och alla sa bara, vad är det här? Och jag kunde inte svara på frågorna. Jag är en sån person som jag vill veta. Jag vill veta vad detta är. Jag söker ständigt svar på allting liksom. Jag vill veta. Men jag hade ingen aning liksom. Och folk sa, vad är det här för något? Ingen aning, sa jag liksom så här. Vet ni något så kontakta mig ungefär liksom. Och det slutade med att jag tog bort den från utställningen, för jag blev bara trött på att inte kunna säga vad det var för något liksom. Sen när vi började med Destroyer Live så kom vi i kontakt med Dennis Warlock. Och han var ju art director för Kiss. Då borde han ju veta någonting. Men han blev osäker när jag visade den för honom. Jag vet inte riktigt vad detta är för något. Jag vet inte fan riktigt vad detta kan vara för något. Då som Nils till mig, kontakta Vincent DiGialando heter han. En kille som var lite underhuggare till Dennis på Howard Marks Advertising. Kontakta honom, han finns på Facebook, han kanske vet någonting. Och sen så kontaktade jag honom, och det var ju han som hade gjort skissen. Då är det han som är originalaren och samarbetade med honom. Ja, okej. Och den här skissen alltså fick han i uppdrag av, om jag fattar allting rätt, så fick han i uppdrag av Billy Coyne att göra den här skissen. Och allting skulle gå väldigt snabbt. Och det som talade emot den här skissen från första början, det var ju att det är fel dräkter, det är Love Gun-dräkterna. Och det borde ju varit Dynasty-dräkterna egentligen, i och med att det var den senaste dräkten de hade. Men det var inte det som var intressant på skissen, utan det var bara att få fram konceptet, hur de ville ha det. Och den är inte signerad, för han brydde sig aldrig om att signera den, utan han bara gjorde den och sen så fick den vara så. Och sen har då Victor Stabbins sen haft den här skissen då som grund när han gjorde det riktiga Unmasked-omslaget. För att Kiss var ju tvungen att få fram hur de ville ha det liksom. Så att vi ville göra ett serietidningsomslag. Och då frågade han sig, men hur vill ni ha det? Ja, men vänta lite, vi kommer med en skiss här. Ungefär så här vill vi ha det liksom.
och sen så gjorde han ju liksom omslaget efter det. Sen så gick det ju massa år och så här, och jag fick kontakt med Vincent som tyvärr har gått bort nu. Han dog förra året. Han var med i våran podd. Ja, det Story kommer jag Live ihåg. en månad innan han dog ungefär. Var han med där, jättekonstigt. Men vi hade pratat om att ha med honom i flera år. Men det hade liksom inte blivit av. Och sen plötsligt sa Nils en dag bara, fan nu tar vi med Vincent. Ja, det gör vi. Då spelar vi in ett avsnitt med Vincent och sen dör han bara en månad senare. Sånt där. Jättekonstigt. Ja, det kommer jag ihåg att ni sa faktiskt. Det var tragiskt det där. Ja, jättetragiskt. Och sen så tänkte jag inte så mycket mer på det. Skitkul att jag fick bekräfta att den var det äkta, att han hade gjort den. Sen skickade jag ju bilder till Vincent från utställningar och sånt. Och han var jätteglad att se den här, för han hade inte sett den sedan 1980. Sen för ett antal år sedan så publicerade han ju denna på sin Facebook. Och då bara slog det ju slint i alla Kiss-fans. Liksom. Vad fan är det här för något? Det här har vi aldrig sett förut. Och Three Sides of the Coin la ut en bild på den här. Vet du, det bara snurrar runt överallt liksom så här. Och Vincent kom med i Three Sides of the Coin och berättade om den här skissen. Och det är Alexander i Sverige som äger den här skissen och allt möjligt. Och det häftiga då var ju att då kom jag i kontakt med killen som fick den här ifrån Victor Stabbin. Aha, så jag kan följa hela linjen, inte hela linjen, men jag kan följa då var den kom ifrån från början. Och då berättade den här killen att han och en kompis hade varit i Victor Stabbins studio i slutet på 80-talet och hälsat på där. Och Victor Stabbin tyckte väl att det var coolt att det var 2 Kiss-fans som kom dit liksom, och de var väl impade av vad Victor hade gjort och allting sånt där. Och då fick de den här skissen av Victor liksom, för han brydde sig inte om de här grejerna liksom. Och det var så då den kom ut på marknaden liksom. Så det är ganska coolt ändå att få reda på det så här många år efteråt. Och nu finns den i Sverige. Jag kallar den för min Rembrandt, brukar jag kalla den för. Liksom. Ja. Det är nog liksom topp 5 grejerna som jag har i hela min samling faktiskt. Ja, men den är grym. När du berättar om grejer som liksom har en ganska lång väg. Vi har ju kunnat följa Paul Stanleys rensning utav bandets lokal eller lager eller vad man nu kallar det för. Har man varit i kontakt med dig och sagt, du som behöver grejer till din utställning, vi har lite grejs här. Nej. Ingenting. Man får ingenting gratis, utan det får man köpa i så fall. Ja. Men de rensar väl inte så mycket. Jag tycker de rensar mest. Paul har väl tidigare också hittat en hel del grej hemma vad han har gjort. För det gjorde han ju med något tillfälle. Hittade inte han den här tröjan ifrån 73 där den är tagen på Bleecker Street, den här bilden som Lydia tog på hela bandet. Den tröjan som det står Kiss på, den hittade väl han för mig med något tillfälle. Och det finns ju rätt mycket sådana grejer tror jag som har funnits hemma hos Paul. Jag tror att det finns lite idéer för det där. Ja, jag tror det också. Som kan bli med pophouse och grejer. Ja, jag tror det också. Och det kan bli New York någonting utav det. Ja. Jag får bara den känslan att varför skulle man annars rota där, och de behöver ju rota eftersom de är gamla och veta. Det är så lite häftigt. Det var den här senaste när han hittade, var det guld eller platinum utav det äldre i Norge? Ja, Norge. Ja, det är skitcoolt. Ja, det är skitcoolt. Och för mig blir det så vad fan var det med norrmännen? Gillar de den så jävla mycket, den skiten? Ja, men det är en cool grej liksom. Hur ser du på samlandet nu? Du har lugnat ner det lite och väntar mer på dina fiskar. Ja, och sen så samlar ju på en del andra grejer också. Jag samlar en del på Star Wars-leksaker. För det, just det. Jag är inte någon toppsamlare där på något sätt. Men det är bara kul att ha grejerna. Men du åker dit? Ja, men det är kul att ha grejerna som jag hade när jag var liten. Liksom. Jag hade en del Star Wars-leksaker när jag var liten. Som jag lekte sönder för länge sedan. Och sen är det kul att köpa de grejerna igen. Liksom, så det är mer nostalgi. Och jag samlade även på Masters of the Universe. He-Man var ju... Så jag samlar en del på sådana figurer och sånt också. Även från Batman-filmen från 1989 med Michael Keaton och Jack Nicholson. Det var en jätteviktig film för mig med all merch som kom runt. Jag var så här 12 år när den filmen kom. Liksom. Så att jag samlar på ganska mycket saker runt den filmen och sånt också. Så jag samlar på mycket andra saker också. Liksom. Så att det blir ju alltså att Kiss-samlandet blir ju när det blir liksom. Jag är inte sådär att jag måste ha allt eller sådär, utan det blir när det blir, och när jag hittar intressanta grejer så köper jag dem liksom. Sådär. Du är en samlare oavsett vad det är.
Faller det dig i Och det smaken är det så som är gör det... också att ibland så får jag akta mig för att ge mig in på vissa saker, för jag vet hur det slutar. Säger jag till exempel till mig själv att "Ja, men jag ska bara köpa några små grejer." Det slutar med att jag köper en grej för 8000 liksom. Du vet så här. Så jag är den typen av samlare att det är bättre att avstå och samla från vissa grejer, för jag vet vart det slutar någonstans liksom. Att Du har inte, liksom du har inte spårar blivit ur. den här typen som jag möter i min hobbybutik ibland, att man samlar på grejer och sen när det är komplett så säljer man den. För då har man nått sitt mål. Ja, men för mig blir det ju aldrig komplett så, utan jag liksom... Nej. Men du vill mer ha grejerna kvar, för det är viktigt att ha grejerna kvar för din del. Nostalgiskäl liksom så. Och det är kul att tänka så här, men det där Star Wars-rymdskeppet, det hade jag när jag var liten och lekte med liksom. Och kul att ha det på en hylla nu när jag är vuxen liksom, och se och tänka att men det där rymdskeppet var ju skitkul när jag var liksom 8 år. Samlar du på minnen också och sånt här, eller är det bara minnen? Ja, du ser ju så här runt mig här, så har jag du ser vi inte så mycket här, men där är jag med Gene och med Paul, och det är ju mycket minnen överallt, och jag har ju träffat ganska mycket, det är också en grej jag samlar på. Jag har träffat ganska mycket av de här gamla Star Wars-skådisarna. Många av dem lever ju inte längre, men jag har ju träffat alla de här Carrie Fisher och Mark Hamill. Och det har jag sett på, att du har tagit bild massa sådana folk har jag träffat genom åren. Och du brukar åka på så här skräckgrejer också? Ja, sci-fi-mässor. Ja, just det. Så jag håller på väldigt mycket med sådana grejer och sånt också. Så jag är ju liksom en fanboy och en nörd ut i fingerspetsarna liksom. Det är ju så jag är. Ja, men då är du lite som Clifford. Han har ingen utställning, men han samlar ju också som du på det ena och det andra. Och... Ja, men det blir ju så. Det blir så. Så att det är väl helt naturligt. Man har väl någon slags ådra som attraheras ut i hjärnan av det här, och man ska greja. Sen att man sen stoppar den på hyllan, men man är nöjd att man har det. Man kan gå dit och bläddra och titta på den och sniffa. Det är det som jag själv har, de här, vad heter den? Kiss on Fire, heter den det? Still on Fire. Still on Fire. Och det är fortfarande... När man bara öppnar den där boken, det är ju så mycket minnen som kommer upp. Och så när ni själva gick igenom bootleg-sektionen, det var lite roligt. För det gick så fort och du hela tiden, den där är svår, den där är extremt svår, den är jättesvår. De är ju det. Men så att det är väl så, det är väl mycket nostalgi och mycket minnen, och det är det som samlandet bygger på. Det är väl så som Lasse Åberg samlar sina Disney-prylar. Det är väl att han har ju liksom också en personlig koppling till det liksom, och sådär, och att han var barn då när det här blev stort och allting sånt där liksom. Så det är väl så, det är väl så man har. Så vet man inte vad som kommer handla med samlandet i framtiden. Jag vet inte vad dagens kids liksom, det är väl någon som kommer stå i framtiden och slänga mina He-Man-gubbar på tippen liksom, för att de har ingen relation till He-Man. Nej, jag tror att det kommer, det är bara det att det är ju bara att se på mina yngsta son, han samlar ju på lite manga-grejer och sånt där. Och när vi var i Tokyo, då skulle han köpa sådana där figurer, och jag bara sa, vad ska du med det här till? Ja, det är häftigt att ha. Han ville ha det. För det är någonting som jag lite sådär har dålig koll på liksom. Vad tycker dagens kids om samlande liksom så. För mig var det som att, jag kan tänka mig att dagens kids, de har inte den relationen till fysiska ting som vi har när vi har vuxit upp. För allting, mycket saker idag är så digitalt och allting sånt. Så tänker jag liksom. Jo, men samtidigt om allting är digitalt så finns det här fysiska behovet. Ja, det måste det göra. Och det ser jag i min hobbybutik, att jag har många yngre grabbar som kommer som är runt 20 som vill bygga modell. Det är väldigt kul att höra. Och de vill komma, och sen har jag ju fått många doktorer som ordinerar de här som har gått in i väggen att de ska komma förbi butiken. Det är så så att de kommer förbi butiken och ska köpa modeller. Vissa har provat att spela tv-spel, men det gick inte så bra. Jag vet att jag jobbar ju på slöjddetaljer i Skara. Jag vet att det för några år sedan så var det väldigt populärt med sådana här vuxenmålarböcker. Det var väldigt populärt. Ja, det väldigt avancerade sådana målarböcker, att det var mycket terapi för folk att sitta och måla och hålla på liksom så här och sådär. Så jag kan tänka mig där har du precis det här som du snackar om. Många som har sett väggen alldeles för nära. Och de nu som inte modellerna funkar på, så har du de här avancerade målarböckerna. Absolut. En fråga, backa tillbaka lite grann här. För du pratade om Star Wars-grejer och åker på de här happenings som är. Det som jag tänker på, det är ju att när man... För då har du ju en kostnad för att träffa personen.
Du har en kostnad för att personen kråkar på någonting. Men ingenting är gratis. åker värdet upp någonting ifall till exempel den numera avlidna David Prowse har varit då kråkat? Jo, men det är det väl lite grann. Alltså, så är det. Men samtidigt har ju många av de här skådisarna har ju gjort fruktansvärt mycket framträdanden. Liksom. Ta en sån som David Prowse till exempel. Han har ju varit extremt aktiv alltså. Och varit runt på såna här mässor i hela världen och skrivit massa autografer. Så att där finns det ju mycket mer än vad det kanske gör med Carrie Fisher till exempel. Hon var mycket mer återhållsam med sina framträdanden. Och där är det ju kanske svårare, där är det ju lite svårare att få tag på hennes autografer. Men det finns också, men det är inte alls samma som David Prowse till exempel, eller kanske Anthony Daniels C-3PO. Han har ju varit också väldigt aktiv och varit runt på mässor överallt och sådär. Så det beror lite grann på från liksom person till person. Så, lite grann. Du kommer inte förvänta dig att Paul och Gene kommer att åka på sånt Nej. Erik Singer och Tommy Tejer, inte de andra. Och Ace, om man orkar. Peter börjar bli för gammal för det också. Ja, så är det. Så att det finns inget intresse. Så att där stänger vi butiken tycker jag idag. Och så tackar vi. Tack för att du fick vara med. Men kommer vi se dig i någon konsert här nu? Kommer du åka på Gin i Dalhalla eller Liseberg? Liseberg ska jag till. Ja, då ser vi dig i Liseberg och så får vi höra vad har du köpt för dyrt då? Ja, det vet man aldrig. Det vet man aldrig. Det får man se på utställningen i Falköping. Falköping, ja. När var den? Vilket datum? 6 juni börjar den och den håller på till 18 augusti. Ja, det är lång tid. Då kan man boka... museum. Och sen så får man, jag har inte riktigt koll på öppettiderna, men det är bara att googla Falbygdens museum. Så kommer det upp, så får man se där. För jag har lite dålig koll. Det är bra att ladda bilen någonstans där och så säger man så att det finns något bra att titta här borta. Jajamän. Så går man dit och kollar och så njuter man lite. Och sen får man ta diskussioner med frugan och barnen efteråt. Så är det. Så tack så mycket Alexander att du ställde upp. Och välkommen tillbaka någon annan gång också. Sen. Tack så mycket. Tack.